Gåan dag og hjertelig velkommen til hentan her velfunden her i Kongshøll. Vi har sett noen velevnende stevne at også om uiløver og lestrar omkvarve gransking og nyskapen. Og eisen velkommen hit som fylgjer vi av strøymingene og i det. Det som skipper fire hessen her tiltakene til og MFS, og så det ratare lesande, og så det fråskaparsete følge. Og skreien ut det han at først hever rektaren av Setrenon, Martin Tvete Zakariasen, han hever en framløve om strategiske uiløver og i framtøy følge. Det ser og avhverst. Og så fører vi da ta seg vi velevnene om det som han ber fram her, altså hva for atlaner og i velevnene heva og i kommande velskeiet at det snur seg om lestrar, omstøver og gransking og nyskapen. Og det så leis eisene at tid som her, støtt her tid har eisene mulighet å sette spurningar eller gjøre vimerskinger eisene. Og funderen har vært livet klokken 18. Først for jeg gjør rektaren av Fråskaparsetet noen året, gjør så vel Martin Tvete Zakariasen. Ja, takk for det. Og gå ut sammen. Vegna MFS, Rata Lesande og Fråskaparsetet Førja, for jeg bjør til kun hjertelig velkommen her av Velfond, her i Vøkre Kongshøll. Og i dag får vi da tjekkast om hakkere oppbygging og gransking, og tvær at han, som sier store spørningen, som vi tok av at Varspa jeg sa, til heser. Hvordan skulle Førja vinne kappingene om okkara egne unge, som i alt står av mån for landen at lese og aldri komme atter. Og hin, spørningen kunne være, hvordan kunne uiløver i hakkere gransking, hakkere oppbygging og gransking, styrke halvføre Førja, boskaperlige og sosialt. Vi vet at en så nekk om framkomne London, så får vi alt sammen flere eldre føringer for hver unganføring. Og vi vet at dette en av de halvføres trobeleikene som vi har i Førjen. Vi tar bruk for at flere ung støvast i Førjen, og at de som fører landen og i lestre ørenden kommer skjøtere atter til Førjen. Jeg får lukke først å si at synder om bare stått om setre, og så venter jeg atter til hendene trobeleikene som jeg begynner i. Av setren her fektas vi om at menningen er akkurat campus av Olvar i ferdig gongt, og her skjøtter det en mynd av det. Vi får sauna setre av Fralsenon og av Debsartrø, og skapa et livande og spennende lestre omkvarv for lesende av setre. Vi har skapa et omkvarv her hosgått spretta, samstarv blomar og nutjar løsner, tega skap og festa råd. Og omkring tikkum kanskje se at faltarna som ligger ute i horna, så han kunne hitja der jo i. Hvis det hitja av myndene, så det som vi kallar felagsbyggningen, han nummer 1 av myndene, og han hjärsta i campusverskatlandene. Og her vil det underviserhøle, matstova, kafé, lesesaler, og alt slag av fyrsidigere i stole til okkara lesande og starfolk. Felagsbyggningen livet prosjekterer, og nøylig bøyen ut. Det har vært så nøyvalgta lagtinget, vi får ta endelig støv til, at bytja fellesbygningen. Og til vi sjående øyla spent om. Samstånds vi gang til en transformasjon av gamla skolebygningen av Fralsenon, det som vi kallar Fralse 20, til nummer 2 av mynden her. Til ferdig gang, en lån omvalgt, og nå neste byggesti vi har vært prosjekteret, vi får ha 3 byggesti av træd. Og til neste byggesti som nå ferdig gang, her får vi at byggja nekra framkomnar starstover, altså laboratorier, underviserhøle og overformelig lestere omkurve til okra lesand. Og så heldur det fram i flere byggestyr. Så det er lykke å si at vi fellesbygningen, han vant av håper vi, hvis løgtinget til grunn til vi har byggjan, han kan standa klar i 2031 om 5 år. Og transformasjonen av fastene for noe teka sin langere tog enn for det gjør, som sagt, i Trimo byggestil. Så vil jeg si etter tredje, for jeg er feknast om, og ser sånn, det er godt som henter, nemlig at Erasmus Plus-skipanen av vei til Førjar, og
Atlant kommer til farger, og vi kommer börja bruka den i 2028 om 2 år. Detta för att göra uppbyggnad sett som nekmera avhvertar, tog vi kunne bedre skipa för skifteslestre. Her leser han sett som kunne fra Åtlandlands et semester at tekka skai som vidkommande for å ta uppbygging av sett. Og så kunne det eisene få, vi kunne eisene bjå utlendinger, henda vi, og de kunne komme her og tekka et semester i tjokken. Og derfor jeg skapa et meira alt tjoa lestra omkvarvi, meira spennende lestra omkvarvi av sett. Ja, men det er lukka vent til det som jeg bryr vi. Som vi vet så det 1/5 av en atterlig fargen, 20% som fra landet, flest i lestra urendom, og som alltid kommer atterlig fargen. Og nylig, til å si jar, hever Hagstånd akkurat gjort en nødtja fragreng, her det eisen samarbeid tølene vi Åland. Og Åland støvann ikke bedre. Her det faktisk 4 kvør som omgående kommer etter. Åland hever til at her svengst høvsmalen ikke at han får svøret til å lese. Så de har ikke den geografiske avstanden som vi tar, og kanskje ikke som sterske mentan som vi tar. Men her så cirka 400 som omgående kommer etter. Det som felaks for førjer og Åland at her heller ikke noe verligt lestra omkvar. Og det så vi et av de ting som skal til, tror jeg at Østland, som vi konserverer vi eisene, har haft, gjort nekva større ulløp, vi her i Lukas en annan hanspartia, og har brukt nekva penger på menna et lesser omkvar uppbyggingar i Østland. Og her det bare 20 kvør som fra sted og omgående kommer etter. Og det kunne være en firmynd for jokken. Så det sier syndrom ulløver, i hakkere uppbygging og gransking. Og alt så tøl viser at for hver kroner man velger at bruka på hakkere uppbygging og gransking, så fastar flerfalda atter til samfunnet. Og det bare jo skatteinntøkken og spæringen. Med andre vet man at folk som har en hakkere uppbygging har ofte en bedre helse. Og det sånn helt grunnleggende ting som gjør at det ikke er økonomiske rådskapet ved Ørvisen. Men samlet kan man si at, og jeg pleier alltid å bruke USA som et døme om et land, 18 andre hanspartier, da man gjør det risestor ulløver i uppbygging gransking. Og vi vet hva det er så før det viser at USA jo ble fremsta og rikeste land i verden, og utan at vi merker hver USA, så annars det, så synes jeg godt om det. Ulløver i hakkere uppbygging og gransking skapar budskapar litt halvføre, nyskapan og vinnumenning, og det var en mer fjellbrøttan arbeidsmarskna, altså egentlig sterskere samfunnet. Og det siste som jeg lukker å nevne at det faktisk en øyelig godt business, en god forretning for Danmark, at det blir åkjøpes uppbyggingar til hverandre. Utrolig godt, det kan man kjøtt råkne ut. Vi tar cirka helten av dem som færa av sted, verant i Danmark, og gjalda skatter. Vi tar brukt alle pengene på at uppbygga det opp til min namn, og så det bort. Så sånn at det til en god forretning for Danmark. Og det er alltid en lukka stor misse for jer. Så vi lukka se 2 år om hva skal til, halda vid, altså som noen kurser, for jeg får flere lesende at støast og tekka uppbygging i førjen. Og her vil jeg peika 4 ting, og det hanger sammen. Det en samlet patje som skal være til sted. Først skulle sånn uppbyggingar møller kan være. Vi skulle ha uppbyggingar som vi kommer til, og det er omgående så at vi kommer til å ha alle uppbyggingar ut av siden. Og det eisen funnet at føringar fra landene tekka uppbygging. Det ikke til å gjøre. Men vi skulle ha uppbyggingar møller kan, hver til å lese. Så det bostadmøllager, og det har alltid fyllt nok snakk i hesten ved Alstrøynen. Man kan si hver skal det bygge og hva koster det? Det en spørning som ung setter seg selv. Så det campus, Lestre omkvarve. Og her kan si spørningen Lestre omkvarve spennende og hokvekkende. Hittar man underspennende folk, underspennende lesende, kanskje folk som man kjenner, erfaringar eller andre, til utøtning. Og det siste livkår og fortsatt vidskifte, altså honget det sammen, fortsatt for meg og familien hvis man har en familie.
Så allt det här ska hänga samman. Man kan inte bara bruka pengar på ett, och man kan inte börja flytta pengar ur från en till ett, så hänger det så slett samman. Så det är en samlad utlöva här, tingen hänger samman. Og så det særlig vi oppbygging og granskning, at urslitet suttjast ikke kjøtt. Og det kommer kanskje ikke etter en natt, og jeg får lukke minne om at det kommer kanskje helst i neste velskei. Det er lengt til uløver. Og til man nødt til at hokse inn og gjøre her, og til nøyt at gjøre det som jeg kaller støvfastar og sammenhenget uløver. At trykje at gjøttene og andre ikke får opp og nyer, og er man veik her man er ved hen, at det er en klar visjon for hva man ikke. Og man kan si avsammenhenget og stortskikter uløver til å gjøre, men i avsær. Det er en verre uløver hvis det ikke henger sammen, hvis den samlede patchen ikke henger sammen. Og tog vil jeg melde til det man ser hvordan vi gjør London, at det er bruk for breien politisk avtale, som røkker nekv år fram, og nu kan vi se ganske 5-20 år fram. Vi kan bruke Astro Aland som døme. De har valgt et modell for Tarra til et universitet her som her det ikke er 4 år avtale om fortjeng til universitetet, og den avtalen går ut først om velskei. Om vi gjør det midt i en velskei, og så sier man neste 4 årene, så vet jeg hva vi får bruke på hakkeoppbygging i Aland. Og så 4 år siden så vi sånn forhandlet. Og det kunne jeg godt drømt om som rektor, at vi fikk en sånn skipan, og eisen skjønte at vi kunne flytte penger først om året, til at det er vi granskning, og så er det til Ulle ringt å styre pengerflån alle tøyene. Så det er kanskje et lite innskje fra et lag, ganske nok størst innskje fra meg. Og vi har sånn åren, så hadde jeg for å si velkommen etter, og jeg håper til å få et ordentlig godt og spennende tjekk. Takk for det. Takk for det, Martin Tvete Zakariasen. Og så vi kommet til det politiske tjatje. Og det er så leis at jeg får spørre her velevnene om hvordan de at rævfeste lesteromkvarve og granskning og nyskapen til kommende 4 årene. Og flokkene de har selv valgt sånne ombå, til så at de kunne velge 2 ombå og i parst. Og det har vært gjørst. Og for folkeflokken det Johanna Andreasen og Astrid Breckman. De kunne bare komme opp, og til stedet de kunne bare bokstaver, og til mer i skolet som årstørere. Og for samfunnsflokken det Elenborg Osvaldsdøtter og Birger Ferja Helderskær. Og for januarflokken det Jone Nolso Johansen og Peter Simonsen. For kjølstyre det Randi Meidel og Jekvan Hofsholm. Og for kjølde det Magnus Gård og Sigrid Jensdøtter Dalsgård. Og for framsøkn det Rottvank og Bjartne Karasson Pedersen. Og for myflokken det Rane Skålom og Markus Mortensen. Han fikk forsfall. Ja, så du må være borg ensamhaller. Ja. Ja, her en tattergærer her. Det skulle lova godt for Flåskaparsetret her for at verja borg og gjøre uiløver. Og til suttjeisen her heter det sinter som en sånn badnagær til det kommer inn til. Her et rett papur og et grønt papur, og det har det ganske værhående av hva det skal brukes til. Og så det et kvitt papur. Jeg får se at det kommer omkring ja-nei-spurninger underveis. Og vi gjør det så leis at jeg røyner for at det skal være lydsen til skil og i ødlån, så får jeg røyne at komme rundt til ødl. Og tid for å køyre hendene opp, ofte, det vet jeg. Og det er ikke alltid at jeg ikke på det. Det gjør ikke vi. At jeg får røyne at få at jeg kan alle flokker vi så vidt som gjør det. Og det er så leis at jeg gjør rundene, så det er ikke bare å svære og sende. Det er et og sende for akkurat som hver jeg er ferdig i hvert trent av veien. Så de må deles det sender innan huset om hvert og til nevnt at her renner til ikke problem. Om kan dele vi her. Men aller først så vil jeg ferdig vite fra tikkene
hvordan tid færre at rævfesta utbygging og gransking kommande velskei. Og nå får jeg at begynne ved midflokken. Man begynner ofte ved folkeflokken, men nå det midflokken hesvel. Ja. God kveld. Fløyta du her. Vi har en avbjøring vi er for folk støvast i førjen som leser åttalans, eller kommer hjemme, så det vet vi det. Og det har vi tog til jøkken flere vel nå, eisen til kommunen vel som vi er. Men enn har vi et problem, vi så ikke omkring uthørsler uiløver til dette, som vi setter out til dette, eller penger, eller atlaner, som så ikke utløt, bare flukt. Nå så ikke så at campus er i gang, det er fantastisk, men vi mangler så ikke en vilja til at opprefeste bæge setre og skolan som helt. Om vi snakker om Minam, eller om vi snakker om folkeskola, så grunnleggende vi her, at vi må fære et rævfesta utbygging hagre i kronen og øyren, ikke bare minka til alle penger og tøyman som får oss helt fra botten av. Hva for at tid rævfesta så? Hvordan for at tid rævfesta? Vi er faktisk rævfesta veldig breit. Vi er rævfesta for det første grundvødlen. Det er å til understøyge til folkeskolen eisene. Det er å vi skal styrke folkeskolen, og vi skulle gjøre nemmere til bøttene å lære, bedre omstyr, og til læreren her, til å forgreines vujer. Og så skulle vi til eisene skjønne gjøre bøttene og minne med bedre, som man sier sømter, og jeg sier ikke for at det utbygger seg til å gjøre mening, så at de kunne bruke det, ikke som sier nå at anker teker akkurat utbygging som faktisk ikke tilnækker. Det må vi få vekk. Og så da vi kommer til seter, så skulle det eisene til å bygge ut utbygginger her, og her hokser vi særlig om shippingvinner eller maritimar utbyggingar, og at det skal være større og breier samstarv mellom vinneløyve og mellom utbyggingarståndarna og i mån til gransking og seta utbyggingar i versk, eller om det ikke utbyggingar til, som samfleit jo kunne tørva som kan gjøre avkast eisene. Så hvordan for setre uthørsel da suttja tid rævfesta teg? Vel, jeg vil si at selv om politikere ikke ofte bruker det, så har politikere vanligvis eisen 2 øyre og 1 munn. Så det er at hoksa og lusta og ta tilsyn og uthørselig gjør etter de raven som ser for en sier. Ja, takk for det. Og så blir det framsøkten. Hvordan for tid og framsøkt at rævfesta utbygging og gransking kommande velskei? Vi talte at det avkjørende nøyot at gjøre lestrar uiboer, til vi sutja at uiboer tørveren en føring for at føringar velger å være i førjon og lese. Vi talte at vi skulle sette i versk en luknande skattafratrått som lesande føringar her i Danmark. Lestrarstolen nå av nivå, et av støye vid den danska. Vi skulle alla tøyne etterhytja utbyggvingar møvleikon og menna om utbyggvingar tilpå. Og i tøy sambandet har det stor tøytning at man har møvleika å teka parstar av utbyggvingene utenlands, særlig hvis vi ikke er flere lesa og teka sånne utbyggvinger for jon. Vi skulle ikke bli reiner heimføringar, så vi skulle eisne ha møvleika for å teka parstar av utbyggvingene utenlands. Og så halda vi eisne et stimprande, mennande, djevande lestraromkvarve, vi noe nødjon campus avgjørende, og til at heva et tøyar høskande samfunnet som helt gjør eisne at underføringar gjerne vilja være her. Så leser Uibo campus og til fortjørlig vi i skiften til de lesende til for at lytte til nekva sinne nesten velskei. Ja, så det tjålte. Hvert for at hit er rævfesta vi fortjørende til utbygging og gransking til kommende velskei? Jeg halde gusser til at det som Så du tatt her på mikrofon, ja? At det som hever all stor antydning til altså, nå kjenner jeg historikken av Lydsinter, og hvis vi bakker Sinter atter i tog, så hever man i nekvar, gusser det sørste tredje, vi Arne stående noe utbyggingar, stående noe utbyggingar, stående noe utbyggingar, og vi er ferdig fra en fråskaparseter som heier noe helt få utbyggingar til et fråskaparseter som en riktig utbyggingar. Det ordentlig godt. Ingen kan ha noe måte tog, men hvis man skal rævfesta rett de neste årene, så eier man at opprævfesta granskingaparsten. Til øyelig tøtninga mykje, hvis man vil kappast ved universitetene rundt om okken, at det spennende gransking som hender her, og i en låtfattelig til de utbyggingene som her. Og vi har, man kan si, vi har en av 8 til granskingarøy som kunne være månande hakre,
og vi har folk i starve her, sett noen her lotfall i middelen, hvordan jeg det omsida, og hvordan jeg det granska, og hvordan jeg det undervisa kunne være en løsning i øvelse. Jeg lukker å legge træt i mån til det her ved gransking, at jeg satt i løgtingen ikke som limer, men som avskåere, som unge granskare i 2001, da granskingagrunneren ble samtikt i løgtingen. Det var størst framstig, helt vidt unge føringar som akkurat kommer hjem fra Lester i Danmark ta, og da kom en, han kjenter, han nevnte så han kjenter politiker på Rørapaddelen, og han sier at studera mykje bitar av eiesvattnet og konebodging av akkurat noen til å være noe tvattl, og at det passer. Jeg halte at jeg sier noe sånn om holdningen til gransking, og særlig holdningen til slæge av gransking, som man kallar grunngransking. Det er veldig viktig at all granskingen av en spennende universitet ikke bare hva skal man si, optimera flaggalinjer, men handlar om okra land og okra mentan og okra Så til for å rævfesta granskingene særlig? Ja. Yes. Og Kjølstore, hvordan får jeg tid at rævfesta gransking og utbygging? Altså, har man meg? Ja. Ja, vi vil gjerne styrke og utbygge fråskaparsetet som man har uiløve. Gjør det bedre omstøver. Her er det gledelig at campuset av B, men det kan bli bedre. Og vil eisen styrke bokasøvnene, landsbokasøvnene og kjørsjalasøvnene og så det eisen for bedre muligheter at vi og i undervisningen av nærmene og i førje. Og vi ser glad for Beir Rasmus og Boljana og Sattmalan å få der for seg utbyggingene godkjent alt som var høpes og så føringer kunne bruke der, ikke bare her, men eisen i ærestene, det tar for kvaliteten av granskingen i føren eisen av nekkhakker støye. Og vi åpner for alt som var lesene i eisen, så kan man eisen få inspirasjon utenfra, og visdom utenfra, og ikke bare melde det samme. Og så eisen få vinnene vi oppi at eisen vilja fortja granskingene og lesteren, så ikke alt henger av land når man skal lova man skal gå til grønne skoler i landskassan, men for man vinner vi eisene at alt for gransking, så hjelper det jo eisene utrolig negg på omstøvner som er her. Ja, takk for det. Og så er det Janne Flokkren. Hvordan får tid at rævfesta utbyggingar og gransking? Neste for Arne? Ja, takk for det, og takk for innbjørnsene. Og vi vi Janne Flokkren 8, og hessen skøynen, sett fer og hentet en pakkan som rekteren så vel lyser her. Bæger vi bostøven, og vi utbyggingen, og høvesomvæling, og så framveges. Og det gledelige til at det nok så bra politisk hemmig om til at halte av fram vi tog, og til at Janne Flokkren virvirskende til kommende togene, tog at setter lukket som grunderleg underøynen videre av samfunnet og utbyggingen av samfunnet. Det som en avbjøring til at det kanskje utbygginger som en av Halde Magnus nevnte til som sett her i gang, skulle vi etterrydde her og vite hvordan vi kunne sammen vi pørsten vinnene i øren, så at vi får at det høskende utbyggingene i fremtiden. Det et politisk og i sin halvføres tjætjen og nærkast man hikker etter, her man halva klasser og så framvis. Så men Janne Flokkren, vi da også finner Erasmus Plus, som blir nevnt, som vi da finner penger til å få gjøre lovene, så at vi får utveksle også i fremtiden, så at vi gjør det et skapende og livende leseromkvarv. Ja, så campus, Erasmus Plus, til nærke av 1000 tidfærre. Patchen er i gang, og vi da fullfører den fremme. Og så det sambandsflokkeren, der vi skriver øylet til bøkene her. Hva sier tid? Hva fører tid rævfesta av utbygging og gransking kommende hjørne? Sambandsflokkeren for at rævfesta utbygging og gransking utrolig høyt, og til liker okra hjertan og begge sambandsflokkeren og til meg personlig øsne. Nå har vi mine tver utbygginger her fra sessionen nå. Og så en som omgang i ferien bostor, og kanskje sin trøymfødselig, så kanskje alt skulle ikke til, men ja. Og vi talte øsne at vi skulle bygge lesser og utbygger og gjøre et omkvarve, så det var et godt lesser omkvarve. Det var det ikke akkurat det jeg les for noen år siden, så det jeg benker mot hjertet nekk for at få et lesser omkvarve. Og så skulle vi øsne få, hva sier du?
det försenat. Ja. Ja, det är så knusskor. Erasmus skulle jag säga. Ja. Och Bologna. Det Ja. är helt säkert sitta in Att arbeta för och eisen. arbeta för. Det lovar gosser öliga gott så far. Jag tror för dem. Fackaflockren, kvärt för att titta gera av hästen och inte någon till komma till Arne. Ja, ordentligt stolt över resurs. Det är så deilig samt. Alltså, det är inte så rörligt arbete. Jag bränner i ölen jag försett någon. Jag gick åt några lärarskola samman med där och där. Och ta det inte var ondsett någon. Ja, vi det första forskningen och är personliga halt ju kurser att förr skulle ha kappingar för Leicester Observer och Granskning Observer som att la sagt allt det. Vi må få folk att välja förr. Vi må eisen välja utbyggningar som gagnar förjon och som törver i förjon. Vi må välja granskningar verkskattlander som skapar virusökning i förjon. Till seratutningar mycket för åkra land. Jag halte själv, eisen jeg har ikke spurs med fyra, men jeg halte jeg vil ha egen lesterstol til de som eier bøten, så vi tar en familjevinnerlige lester for jeg. Tror at de unge lesende og bøtene er fremtiden i førjen. Men vi må velge for jeg, og mennene vinnerløyve som er her, og til dømes fere vinner som vekser. Og jeg kjelte om det gjør til å være boende sammen noen, til å ta i at seg en dokumentar kring hver for noen, som gjør meg så ytla, tog att vi bära tåsa nyer av ett fantastiska landet och jag halte virkeliga eisne, jag tror inte äntligen vi tar gera, men okra statsstola i Miel skal inte reka folk av landet och visa något deprimerande dokumentaren. Tog att vi har en bjöa och det är ett fantastiskt land och sätter är fantastiskt. Ja, nu släpper titta sätta några ambitioner upp så kunde vi söka att det är inte svart på kvitt, titta finns ju öll kvar sin penn och kvita papper av borgen. Og nu får jeg at spyrja tikkun, tog at i det det så leies at omlai 40% av hverjon årgenge for utenlands at lesa. Reknaren tog seg at vi utflytta folk og tog til flere som ikke kommer atter, helten kommer ikke atter. Det som jeg vil ha vita fra tikkun, om 4 år, hver skal hetta prosenttale litja om 4 år? Og i det det 40% som fer av landen utenlands, av hver en årgenge. Hver ligger hetta prosenttale om 4 år? Nu vet jeg ikke hvordan samt det i flokken noen. Jeg har bare utleveret ett papur i parst til dykken. Anker flokker kan godt si hvis de vil ha 2 papur å skrive, hvis det så osant. Men hvis de kunne komme til en semje innan huset, hva skal ta prosenttallet litt om 4 år? Du må gjerne skrive det ved storen, så jeg sier at jeg suttet av eisene. Har vi alt skrivet nå? Släpper vi kommentera på det? Jeg spyrer ikke om det, ja. Yes. De slipper grundgjøve lydsenter. Kjem det ikke an på hver kommer lagt inn og 7 ganger. Det gjør det helt sikkert. Hvis man spyrer tykken, så... det liv å skrive? Ja. Ja. Det så att lagsta på vinner eller? Jag kan vinna man. Rektaren for å utlåta og til. Hva sier tid du fucker flest nå? 20%. Ja. Hvordan for tid å nå til? Ja. Gå spårninger hur nå att Man kommer alltid här till. Det är så jävla tröttande när man ska fortälja gosse. hur har ambitioner kvar för att kanske bruka Island som firmen att hej är ju kom helt ner 20% och hvis vi tittar efter kvärt huvudessensen att ta kan det ta rätt. Så det att sätta in och på uppbygging och omstöver för läsaren. Så egentligen allt det som blev sagt runt nu, för vi kokar det samman, så det att ha goda uppbyggingar möjliga för granska och ta jag ser goda läsare omstöver så det är inte bara campus, men det här är att bygga för i kollegiet. Det att du kan ha en fällskap, du är egentligen här kanske det stora bondet, det spännande huxarna när vara fall där ut och du respekterar synergien här. Ja. Så kommer vi till sambandslotten. Kvart har tid skriva till gott hålla dig uppe. Så så jag vet. Ett spårnatecken. Ett spårnatecken till Ivast nog snägt, ja. Nej, men det är inte Ivast till att så självon edition troblodge att folk får ni att läsa. Nej. Troblodge är det ska komma hem att läsa. Så vi har bestämt att det ska så snägt procent ska vara förrjun. Till dömes det med showas man dömer. Jag läser retorik nu.
en føringer av Argensson. Det er ikke vårt hele som skal lese i førjene. Så vi skal ha kvalitet fram kvantitet og utbygging. Så vi skal rævfeste etter tørve i arbeidsmarknaden, og rævfeste her vi då eller vel ha en kaparat til 4 mål, for alle vinner, fiskevinner og 4 vinner. Så det er så viktig hvordan det prosent er i førjene. Bare vi får det etter. Bare vi får det etter. Ja. Du som sier at ja, men vi mangler eisen i hentan her unge argentiner for at skapa et samfunn som er nøyhoksande eisen. Vi mangler disse folkene som er i 20. Men det gjør ikke om det er færre sted, sier du. Hvis det er færre sted og lære seg, hvis det er færre lese og få få øle høye gaske i dette utbyggingsene, så er det oppe til større vinning til å komme hjem. Ja. Det kommer att det skulle komma att. Ja. Alltså jag kan godt si om morgon säger om hvordan det kommer att. Det är problem också. Vi får komma till det, ja. Janne Frokren, hva sier tid? Eisen 20%, ja. Ja, jeg er glad for å sitte til at vi ikke faktisk har knøylig øyne. Ja, dette er god samgånger, det er. Ja, det er god samgånger, ja. Nei, det er ikke helt øyne vi bryr ikke, han sier det biler ikke av 40% fra landet, og det er alltid det gjør. Det er chansen for det at ta du først utenlandet. Det er så selv om du nevner utbygging utenlandet er et problem. Men trobladsen er at ta du bort utenlandet ut til 20 år, så er chansen for det som setter røst utenlandet nekv hakse. Vi kunne ikke om det stekka tog, det skulle også folk ha rett til å gjøre. Men jeg hadde vi kunne godt minka til alle, så vi så folk setter røster her i førjon. Det er akkurat i hæsar togene man liksom finner seg mekka og finner seg om man først har bøten og alt det der. Så jag hade så att det är viktigt att vi klarar att lacka till alla till inte lackre, men så inte ta det snack om kvalitetsutbyggningar så där så skulle folk sjå inte färre av landet det att det här nära utbyggningar vi kunde inte göra allt. Ja. Och kvart vill göra vi det. Så i förr är det så vi man Ja, hur skulle att det göra det. Så jag ska säga att i alla flocken är det han flocken som görs mest för att utbygga att utveckla utbyggning i förr. Och det är det vi som har införst stottningen, det vi som har hackat stottningen kvarja för, det vi som har byggt finsen, det vi som att bygga är. Men kvart för att det göra framåt, det måste för åren för att dröka sånt här. Om det alla har så ursligt så modet välja på gärna flocken att känna till utbyggning. Att alla det är för campusversalna hon ska bli Leo. Lästra boiler skulle göras och alla måste skapa en goda trycka ramar för det sättet som det kunde virka som det som det har bruk för innanför 3 år eller 4 år kan det säga bruk för. Det är det som vi att arbeta med och det som Jonas säger vi har långt sett packan igång nu ska bara göra lite och det har vi att det göra. Kjølsture, hva da skriva? Ja, vi da skriver 25%. Yes, ja. Og det er veldig politisk korrekt faktisk. Det kan godt være hakre. Det er ordentlig godt at det er færre borster. Det viktige jeg halda vid er at vi sørger for karmon til det å komme etter. Bygge bosteier som er til å betale, gode bosteier og skaffe størv som samsvarer til der utbygging. Så tar man for borster, ta lærer man mål, man lærer en ærmentene å kjenne, og man skaper eisende samband og diverene, ja. Og det er så øyelig viktig å komme etter vi tog til førjer. Men vi sier alltid til at det er så godt for unga færre steater og sånt, men er det så godt at vi absolutt skulle sende 40% av våre unge sted? Altså er det så steinbort i førjen at man ikke kan få disse her mentene og alt det spennende og hosgående i førjen? Vi kunde möta främmande mentan lära onmål vi att få värna komma till oss. Det kunde vi godt. Da skapa ett lästra omkvar vi här som andra eisen kommer till. Men jag har alltid inte man ska bära så ner på det att folk ska bort. Men det är viktigt att få det att. Det är viktigt att få vilka tjänaringen och skaffa något samband och göra gagn av dem till att komma efter här. Ja, och så är det tjålde. Hva har tidsskriva? 20%. Ja. Som jeg sier, Janne, det er sånn avhengig av hva kommer inn i lakningen. Men til reisende sett her tror jeg at jeg alltid hette er så cirka det som er galdende for noe annet land. Hvis vi tenker til at det er 20 færre og at helten av dem kommer etter som så er vi nere 20% som rymmer for vel. Jeg alltid 20% er et ordentlig pental, men det som vi skulle gjøre er gosser som det altså jeg har faktisk hendt noen gode ting sørste av velskaj. Sjukhus i Bolivia et universitetshospital. Halde eisne at ute ved menningen av en normalt høkne deble av sedren er en fantastisk tydning av mykjel menning.
Og så halte jeg at de skulle lova at han med flokken som har sittet vi valgte undanfarna vi skal halda fram. Så færa vi at samtykkja ta i campusverskassan nu vel for å byrja å kosta pengar. Men Magnus, tror du själv på att vi är 20% om 4 år? Altså, jeg vet ikke, jeg har jo selv vært 3 bøtten i Danmark, og la meg bare si at jeg håper det. Yes. God night, han som sier 30% nu. Hva sier du til framsagt? Vi där rocknar på det. Vi kom fram till 22,24%. Och så och så till att vi skriver på ända matan till då att vi vill gärna vara ambitiösa och ösnon. Men det är inte så ändå för att säga till slavita kvalenta, men vi har varit här för. Alltså det är inte något förbryggt för oss. För det första det är att ungfalt kvar är smärre plåsen och utgärn är ett hemsomfattande förbryggt. Vi har faktiskt det bästa fortsättningen för att stäcka det och vi har stäckat det för. Ta i extra förra värld har 2011 och 12 ta stå det in i dörren men en blandning av boskapelig framgång och politisk rafesting och så fick vi faktiskt väntgångna. Talja av föringen som får till havnar att läsa kvar avgångar till minka vi ner helt och tillgången till fråskabarprocesser var kämpestörst alltså slår rekorder armar. Men hur ser att titta nå 22,24%? Ja, men lukka för att man har räknat på det. Men det var kanske inte 4 år. Till 4 år är kanske en förstått tojaramma. För det första tycker det att jag ser sig lite 5 år. Och det kanske ta det för att slå ordentligt ut. Men vi vita att det är en flaskhållsor i att här är inte städ byggva. Då ser jag inte det. Jag tycker nere. För en färsel till Havnar långt. Det är för Århus, Aalborg, Kvui. Så jag här kan du få allt trusfärmeter vid varsmaskinen för 15 kronor månaden. Du kan få Örjanssonskollegium 30 kvadratmeter vid en sån pickeliten. Så bostäder är ett ordentligt viktigt hvis man ska få ha det här bort. Extremt viktigt parameter för att få igång då. Och så håll i ösne att hvis du ska få vi det blir nog så kappingar för att det kommer till pengarna. Vi har hacka läsarstolen och fortsättliga är utlitna faktiskt att gå för läsande i förjon. Det är ju ändå öle imist, ösne hvis man bara kommer ja. Men jag hade man måste sätta pengar av till att fjälltotta uppbyggvingon. Till jag vet uppbyggva nekv att vi som föringar för utomlands att läsa skulle vi kanske fokusera på mera vinnväntar uppbyggingar yrkesuppbyggingar och sånt ting som vi faktiskt manglar öliga nekv av och det förutsätter ösning att vi gör ullöver granskning och vinnmenning så vi skapar några arbetsplatser för 18 år. Yes. Så är min fråga. Kvart har du skriva? Ja, också jag går löto. 15%. Till vånen. Nu har vi känt för har också starka tryck. Och tryck på att säga mandaten med landa och så enigheterna. Och så halt jag att det kan alltså bära till att söka just på att vi som bjarnar in ja det vi exit förjar. Det bröttest alltså till vi brötte hookbor. Og som Astrid Breckman var inne i at hvis man ikke tåser okkar land nyer og sand og øske alla tøyna, det var eisen til vi gjør det da, branda okkar på en helt annan måte, snakka av over som okkar land, okkar tjå, okkar folk, okkar unge. Det er ingen ivi om at alla stedene her som føringar er donalir. Og her var ofta nekk flere breier foreleggere og vifta foreleggere enn andre, og vi er nødt til det vi er en lyd til tjå. Og jeg tror vi hette kommer å løse seg i gaseren alltså själv och vi tar man uppbyggret det här man ger det nej och ulövnar så tror vi att vi får söka en sent som inte naturligt. Här ska vi så finna av hur ska vi så bygga ut repertoaret av uppbyggningen särskilt vinnliga. Nu då som tror du på att 15% är realistiskt om 4 år? Jag tycker vi på det ja. Och i handmån att vi klarar att sätta fer och alltså fyra rökar som mål om 4 år. Det som med landa in här att vi skulle finna så bjarnar är sina uppbyggingar som har gagn för förska samhället bäge som är blivit och hör vidare är nu uppbygga och då vinner så inne vi shipping maritim uppbygging som vi manglar här är det så läsa till 8 så skulle jag mer av förjon och skulle jag säga något att säga där är man bara komma. Du kan också om det. Jag är färdig. Jo, orsaka. Ja. Det är super, vi sätter folk i landet. Jag själv bara vid förrjun. Det är super hemförslig. Det är alla aldrig, inte ett ögonblick. Jag har just med lärte, när jag läser, jag finns 4 fantastiskt bad, kona men jag läser, jag finns bad samstundes inte problem. Ett lat vet. Men visst nu vi kunde göra så läsnar att alla har grundläggande uppbyggningar, alla abatcher, allt abatcher så det bruk för.
Se att det är i färgen. Så ska det bara ta utbyggningen. Så får att avgående av tog breia sjanarhållen eisne och det större chanser för att komma hem. Ja. Jag vid rektorn, han sitter i väskan. Han sitter säkert bara och smuldras nu alltså. Men nu får jag spyrja, jag ser här, nu må jag mangla en mikrofon här, men jag kan inte lukka länna. Tycker det här. Ja. Får jag spyrja, jag ser unga falschen här. Tog att experterna, man kan säga att de sitter här, och det är de som ombord till läsande, MFS och RAT har läsande. Og her har vi Sigmund Zachariasen, som raslimer i MFS, og Milja Eilsnes Anta, som forskvinna i RAT her lesande. Nu har det hørt disse her politikerne, og det prosenttallet som vi tar om, som 40%. Hva halda tid skal til for å vente hesson prosenttallet og nye etter? Ja, alltså det är en ting som ska förbättras, men det är en ting som är gå. Vi att läsa i färjan. Vi har en ting på plus, men det är en som manglar. Och här har vi det att läsande och en politik om här vid halta att några till tingene som skulle räfestas högst. Och jag kan inte läsa upp och jag har nog inte stått till det heller. Men här har vi så sagt här 4 punkt som vi talade mest tutningar mycket. Och det är för campus till att vi väljer inse att alla deltarna i löten, alla 5 deltarna är spritt ut runt om i havnen. Och här inser vi så att ta vi samla en och steg vid en campus. Det nästa håller vi att man kanske tar som att utveckla säkra utan så att vi får fler läsare på bostäder. Vi är någon biljonpris så att läsande får råd till att hjälpa det. Och det tredje är så att vi vill gärna bättre omstående till folk vid säljon avbjörngon eller törvon under läsnaren chansar till att lötene är det inte noktande. Och det är sälja folk som har ordblindne eller autism eller akkurat diagnoser eller en fysisk ombräcka och kroppsliga. Och så inser vi det nu eller gärna att lacka mottryckningarna som läsande får i lötene. I lötene kan man tjäna max 20 000 kronor om månaden och det inser vi att det ska att tabelöpet ska lukka som hackas till att vi manglar arbetsmiljö och läsande inser att arbetssynar som läsna. Så bättre förjäljer omstöver och campus och bostäder ständer högt av listan trafikon. Ja, det ständer nummer 1 av listan. Sigmund, vad säger tid i MFS? Vi tar som så undervjuden som pratar läsande säger. Vi har tossa samman och har några felax hjärtamal. Vet ju om jag kan köra en öppna spårning vi är. Ja, gärna. Här är sort lite fagår som heter Erasmus Plus som är blivit några för nu. Och i slukon stövn så huxar man om 4 år eller tunnar. Jag också köra sin mera skont då. Tog att Erasmus Plus har en deadline om 2 år. Nästa deadline eller nästa möjlighet att det är 35. Så är det nu eller i 35 att till att få vi Erasmus Plus. Ja. Jag får sända att han spårningen beina vägen. Vad gör det? Tack för att du var. Ja. Nu får jag mikrofonen åter. Ja, Erasmus Plus spyr dig om. Jag får ästa spyr in till campus och bostäder. Men vi kunde bara börja beina vägen vid Erasmus Plus. Det är så läges att ett nytt omfär börjar i 28 och det skulle sättas pengar av i förrjun till det och näka av omsidning eisne. Tid i fackaflasjen sinna till att sätta pengar av så läges och orske av till att förjar kunde föra vi i Erasmus Plus? Stort av Sverige, ja. Vi är väldigt till det. Men bekymringen till hvis vi tittar ett gång när jag sett någon de sista åren. Sätter vi en jottan på 120 miljoner, men hvis vi tittar efter, hvis jag är då i hittat så ser det ut som att sätter vi sparskt 30 eller blivit sparskt för 13 miljoner de sista åren. Så tendensen är inte värre som ganska gärna flockren säger att sista samgångar hever prioritera granskning och uppbyggning. Fackaflockren är absolut villiga till att sätta fler pengar in, prioritera pengar in i ett öke så att vi bägge kunde få
dikta og gransking i förjon tog hvis vi att riktigt efter töllen för gransking i förjon så nu är jag intresserad om innanför krabbamansöke vägna landsjukhuset och här som man det geva vid bo på nekvar granska verskatlander hur vi kunde få att här i jöknon. Ein til dømes til at avduga hvordan folk i førjen livet i Seinfeldjon, til det viser seg livet folk i Seinfeldjon, så kommer det ikke ut i samfunnet og få fungere og ha lustig, så er det klare at arbeide. Men Johanna, men fyrir at man skal være, altså, tid til reier å sette penger av til såleis at førjer kunne være parster av Erasmus Plus, altså, kommer det aldrig dömas. Det heter hastar. Vill det sätta pengar av crush lucka på. Hvis vi tycker att det går snäckar granska pengar var 8 år mer för just så 90 miljoner. Och hvis vi räknar dansk töl om till först töl innanför krabbamansgranskning så borde vi bara sätta 5 miljoner av krabbamansgranskning bara för att se det i perspektiv. Så efter ett öde som vi i Folkaflasjon vill satsa på. Sambandsflokkeren, kan jag säga tid Erasmus Plus? Sjølvand Erasmus Plus, sjølvand vi arbeider langt. Sen det tatt her på. Vi arbeider langt etter, eller ses arbeider langt etter Bologna, og sjølvand skal vi satse på Erasmus Plus. Hvor heldur du at Erasmus Plus er ututning for førje? For at få skifteslester, og for at få alt kjøy lesende hende av veien, og for at få et alt kjøy omkvarve, i førjen, og for at okkara nøs, eller okkara eie kunne vukas, okkara sjønner ringer, Ulla tuttingar mycket och jag ser akkurat det samma som Folkaflasjon och arbetar jag tog inte innan mina skulle öka för jon och jag så helt runt till att det var upprefest jag vet så skitan samgångne och förfarande och ja vi skulle upprefesta fortsätta helt säkert. Ja, så Janna Flokken Erasmus Plus ska ta suggest åter och nästa fortsätta åt dömes. Lukka en rattlang til Folkaflasjon og sier at det er næste tølene som det har nevnt, at det er også nøypenninger kommet til i samband med at vi sett utbygginger av stående og så framvis. Men til Erasmus Plus, så har vi som samgånga ræfest her, også futjarlov, og til nekka vi at det er noen krøv som skulle oppfyllas til man skal gjøre et kontor, så at man til røyer, og så vil det her så spekelig avtidje atter, og det er fullfer og at vi i løtene, og det er mest, og det siste som jeg fikk vite og er en velbøy utskriva, til at tantojerlinjen helter. Vi tog egerjottene som ble nå til siste. Så at man har vært et særfolk i forveien, og man setter et træt for å sette fotla for at det er omsøkende. Så vi skulle være vi fra 2028? Det er det siste som jeg finner opplyst, at det klarer vi. Men det kravdes at det kom eget penger inn til å gjøre kontoret klart til å få alt det vi ikke på plass. Hvordan kommer det til å koste hvis fører vi i Erasmus Plus? Svarst du det? Jeg har ikke akkurat, men det er omløy 30 millioner som Peter nevner her. Men det er støvet en uiløva, og så skulle vi, og da vi nevnt på lønnjøysene, det er en langre, det er ikke lunsj at utvikle det her, men det er øysene kommet nok så størst i. Og da vil jeg så si at setter vi spalt vi øyelig vel og disse tilgångene. Det er kommende vi har en strategi, Atlant som i alt den politiske skipen øyre lort etter, og som vi framvis sammen vi vinner i øyne få at det er rødt utbyggvingene av setter, så det er svært til nutida samfunnet. Ja, Kjøsture, Erasmus Plus, for at hitta hva er penger ut her? Stått av svære, ja. Vi kunne ikke gjøre det kjøtt nok. Jeg ser at nå leser jeg selv av settene og søver samfunnsdeltene, og er det noe som er langt jeg har lært, så er det til at man må lort etter de fagkøene og i fagene, det er det som er og starves her som daglig gang av settene. Og ja, jeg vet ikke at her vi er allmänt kontor som så skal ordne for akkurat at vi åkte, i stedet for bare legge det ut, så vi setter, dette skal gjøres. Folk er forskrekk når man nevner året kontor. Det är en ovän innanför politiska skipan länge att jag inte vill ha ska hända så vill det lagt in en nämnd till arbetsbalkelockor så har man kan tänka till det. Men tid är det rejer att sätta pengar av till vi skulle vara parter av Erasmus Plus. Vi skulle vara parter, vi har inte råd att ladda ver. Yes. Nej. Tror det? Ja. Det är spårs för efter om vi skulle sätta pengar av till Erasmus Plus så hooks ju allt det som sant är självande säger ja. Det är ju inte självmord att sagt något annat i hösten öppnat. Hur är det? Men det är ju också värsta spårs kvar pengarna skulle komma fram. Vi två i lötene, hvis jeg skilt rett av granskere og hemmasynne, 30 millioner fra danska folkeadingen til åker granskning.
Det för till verklighetsgranskning och till verju och trycktarpolitik. Och det tal sig faktiskt så har vi valt att några andra säger vad vi skulle granska. Och tar pengarna kunna förva. Så det är otroligt viktigt att vi väljer själva kvar vi sätter pengar i. Och Erasmus Plus är själva när jag skulle sätta pengar i. Kvar skulle pengarna komma från? Ja. Tack. Så slapp jag svara på det. Vi kvar låter nekva pengar av landet. Till dømes så kvar vi jag har alltid 30 miljoner om året i norskan pensionsgrund till att ta i öje till största fyrtøkene. Och vi kunne godt krevja mer av våra fyrtøk. Hvordan det her skulle være en part av våra halvføre samfunnet. Så vinner fyrtøker skulle gjalda mer partafellesskatt, eller tilfunnsgjald, eller hver vi? Det skulle gjalda mer til dette samfunnet. Så jeg tar bare til at vi er avhengig av hva ånder halte vi skulle granske. Och vi skulle absolut upp i Erasmus Plus. Det är inte givet. Ja, framsagt. Jo, 30 miljoner, hvis det er til alle år nå, ikke helt forferdelig negv, så det er ukommet å finne fortjensene til. Jeg mener at jeg har hørt et tall som er sin hakkeren til, men vi skulle ikke diskutere tåler. 20 miljoner til stadvek innenfor skivene av hva man mekner i mån til hva for AGA kan komme på sjururene i Erasmus Plus-skipan. Så det er alltid man kan rettvisgjøre. Men så handler man lukker ikke smalot når det er noe for blir aktuelt. Men jeg har også vi mest i samband vi hetta, at det har sagt flere for her det, at det gjør ikke om det er ferdig av landet. Det viktige er at det kommer hjemme. Ja, för självrealiseringen att jag faktiskt är det alltid spännande för era ställen och prova något ting och så här, men hvis vi skulle ha ett stimbrande läsaromkvarve i förrjon och ett gott akademiskt omkvarve, så må vi ha det över här. Så må vi ha en kritisk massa av folk som färd akademiska vägen att granska och att skriva och huxa och att producera. Att man glömmer att frågeskaparprocess är det som framlöjer. Ta framlöjer vitan. Och tar det tutningar mycket vi har kapitalen, alltså vi har byggningarna och vi har undervisarna och vi har inte minst nämningarna. Så jag köper inte ordentligt hatta vi att göra inte om det första. För det första så är det nekvärja för det hemmator. Alltså det som vi är när fyrtök, alltså det bästa är att ha en konta än att få en nutchar. Det är nekbuljar. Det är samma vis ner. Och hvis vi skulle liksom ha setor som gråra botten för nyskapan och innovation och nutchar tankar, så skulle vi ha nekfolk, bäi föringar som väljer vara här. Men också folk som kommer från Frankland och Kanada och Israel och kvärdan nu måste vara ju så utkast till att förska läsa om kurv. Ja. Vi får grunn. Säg det var gott år här så. Säg det Israel. Det är också sant att säga att det är 30 miljoner, 20 miljoner. Jag vet inte till allt det är, men vi kan alltid avtäcka 2 euro så har pengar till det. Och det som vi som till att arbeta långt för igång. Så vill det vara öliga bort inte helt framåt. Det är en vanlig investering så. Så det gör man meningen att snacka om att man inte ska göra. Men helt det är viktigt att få till dömes utländsk läsande hända vägen och först läsande kunde färda. Är det stanna i stått i? Öll vita att ett likla år i öllon tillfällen är nedvärskan. Och då kan sig komma utan om det att du ska ha färdigt den klokaste och bästa, så måste vi vara samman med den klokaste och bästa. Och det är alltså så det för utdrag, det är för vinno, det är för uppbyggning. Du måste kunna ha, ska ha ett Leicester ungkvar i förrjon som vill stige vid utlandet, så må vi eisen ha det hända vid. Vi kunde inte bara sända åkar ut. Hvis hatt en lir få det att hända, vi kunde ha utväxling, ja men så gör vi det ju det. Det ger väl gamla mening att vi kommer att gänga samman och finna relationer på tvärs av uppbyggning på tvärs av London på tvärs av vinnaren. Men vi må eisen tåra att ha vinnarna vi. Vi ska inte skatta när vindelöj för kunna betala det. Vi ska ha det vi upp på banan så tänker jag säga, hej, vi är villiga att investera i oss ner till det gör mening för oss vinnerligt och eisen samfället till oss. Så tid, för nu för att spela till kon, ta gröna eller ta reja på pyrri här, för att tid att ätkvöa 4. Vi ser att det heter en ätkvöa till inte någon. Jag vet inte hur sätta för 4 gånger ordentligt. Men för att tid att ätkvöa 4 är att förra skulle göras parter av Erasmus Plus i 2028. Ja. De teckna här i Tjåvalde. Och här. Ja. Är tid vi är klar. Här är onkel Boska bra. Vad ständer här? Här ständer ja. Ja. Det är bra i sämja om det. Och så är hatta mal samtidigt. Så färra vi vidare. Rektaren nämnde att det här vi campus var viktigt. Det nämnde de läsande eisen här för MFS och rat här läsande att campus
et campus hever øyla stor antydning. Og Skjøtel setter av campus Verskatlandet, og store felagsbygningeren han bjør ut, og bøyene kommer inn til 30. april. Det vil si at vi vet ikke i det hva han for at kosta. Jeg har rønt fritt da, jeg synes i ungfarmen noen sår, men ønsken skal avvirke, jeg sier som Jeva Bo, men han kostar, jeg vet ikke hva det kommer å koste. Samlet i Verskatlen, at han 1 milliard, eller okkur så, vi tar da alle bygningene simpelthen, og ikke bare felagsbygningene, jeg vet ikke hva det kommer å koste. Men i ødlom foran, hvordan tøtninger mye halda tid at det at vi får et campus her i Førjøen? Her regan hon beina veien opp, ja? Ja, okej. Det är här sen jag kan säga det tog jag hånt med kött. Ja, det är gott kvar det där. Yes. No. I allt det som tog det så är viktigt därför att vi bygger den byggningen. Det är såna byggning som byggt till sätre som konkret byggt till undervisning till sätre. Det är den gamla här som måste ner det. Var ju faktiskt inte. Och han var byggt i Trusjon eller här om Lloyd har sätre blev stålna. Vi älskar byggningar från Trusjon. Ja, och vi älskar byggningar från Trusjon. Alla är byggningar som hinner dalt ner och det är byggningar som är loja som faktiskt inte gör till stör det till undervisning. Så vi tar faktiskt boja och gå Trusjon efter en ordentlig campus eller faktiskt bara en ankerbyggning vi gör till sätre. Och nu ska alla komma. Nu kommer vi se nu projektet är igång. Nu kommer vi se när vi har skrattat mer men vi tar faktiskt vi måste faktiskt göra det. Hur är det viktigt i tunare ver att ta ver ett ordentligt campus i Førjøen? Då är allt för det mest för först främst så alltid jag ser det manglar en samlika. Så då spyrst onkran som är yngre än som gånger mina med landa. De kvar sätre. Onkel är kanske Kongshöll eller pojk hända byggningen onkel fralse, onkel onkel byggningen i Jans Bronxgöt. Men det där sätter här faktiskt kan samlaga. Och det är alltid sånt här som gör folk välja sätter fra, och det vet faktiskt inte ordentligt vad sätter för nacka. Det är snacka som det kunde skulle skapa så tillgång till det eller så upp till det eller läsa till det. Men kvui tøyma folk bättre att läsa hvis man färdig dömes han den här stora huvudbyggningen här så. Alltså vad är det som blir mer spännande vid en sån? Jag har alltid bara till att vi kunde samlas i en punkt i en steg för att göra rävliga negv. Alltså vi har döms glaser när en glaser var det höjtalar. Och höjtalar var som en byggning och ran negv så upp till och glätt sig för att till han hej och så man så att han fyrer sig. Och ett land som fått glätt sig att komma till. Sätter hevist här och faktiskt omgång vill ha haft det. Sätter blir faktiskt ofta ett annat väl till när folk som kanske finner bött tulja eller folk som kanske kött och stunter eller tutla för nio. Och jag ser inte att det är inte ringting men mer allt som sätter är alltså 3-2. Och när gåkon som gänga sätter någon är rösne ha bött med landa och det är en orsak till att det kanske valt sätter från eller för nio. Och är gärna att sätter vi första väl av de unko och det är det som ska till. Ja. Ja, her flere hender oppe sambandslasjonen. Hva sier tid? Hvordan tøtninger mye et campus? Det avgjørende tøtning, tror jeg at, og vi i sambandslasjonen at løsning at Løms bostäder ska bygga allmänt gagliga byggningar som till dömes Lästra Uboer, Lästra Boile och campus och äldreboile och annat. Men till öde viktigt ja som det vill för fram här att här som gott folk här kommer gott folk och här blir en effekt av omkringslä. Och att läsa omkvarv det kommer ju åt campus kan man säga. Ja. Vad säger du? Charles? Alltså sätra, så förskapar sätra till en värde för vita. Och byggningen ska vara tillsvarande till ta värden som det är. Och det säger otroligt mycket om åkara vir kvan byggning vid bjåa. Och det så som nu som det nämner till spjatt i att havna man inte några samlöka. Det gärna vi det och till döms hvis man går kring Köpmanhavn eller i Trondheim i samband med Verskatland till hälso. Han alltså här att universitetet är flatta och jag kan bo in och till fundament i boen. Så särskilt alla sen att det är människa igång. Men kan man se att det är att vi färre inte att få ett ordentligt gott lästrar omkvarv och ett gott frågskapacitet hvis vi inte har ett ordentligt campus. Så utfra att sätter blir stående för Öland ekonomin så gärna. Och vi stadigvæk har 40% som färre av landet så är det att den största värden vi kunde bygga för jag bröt dessa gånger.
Randi? Ja, det hever øyla stor antydning for samleikan tja fråskapet at her var et campus og det skapar et omkvarve som de unge gjerne vil være parster i, ja. Jeg selv lyser fråskapet og hadde vi undervisning i en CTU som lengt bort fra førmasteltene, så vi kom ikke lengt ut her. Her var ikke annan miljö än bara akkurat i flocken. Det var en fin flocker, det gör det inte. Ja? Så, men långt då att det är 4 år sedan. Ta yngst vi dock en kamp. Men Randi, kvar är det som tycker på Puynemarsk? Alltså nu vet jag inte att det är hur bojene kommer in att det kommer att kosta. Men är det inte en eller annan uppåt som färdig kunna säga nej, det här är simpelthen för nek, vi bygger inte campus. Ja, alltså vi vill gärna ha ett campus byggt, men det här fer in i ett större rocknstick. Ja? Alltså det är en spårning om räfästning, men alltså tar man vi tar räfästa så ska det byggas. Akkurat på Puynemarsk det vet jag inte, men alltså hvis det en halv miljard til dømes, hvis en rundbyggninger til dømes, hvis bare sånne fellagsbyggninger her, tar ikke inn. Hvis han nu, bøyene kom inn, og de sier, han kostar en halv miljard, og ambisjoner man skal ha litt i 31. Hva sier tid så? 100 millioner var det? Ja. Ja, alltså som sagt hade affär in i större rockstiche och vi skulle hitta efter kvar intöker landet hever, ja. Men ta i räfesingen gjort så vill jag vid absolut bygga en campus. Han den här campusen här. Rott för svettan av pannan vi har miljoner miljarder. Vad säger du framsagt kom till Jag ska vi med chatta. Har vi råd lite? Det ser att du sitter så fast av men vi har några miljarder som vi inte att kunna bruka så öljeskött som alla hinner flockarna så vi har kanske centra kontorna. Men jag vill säga viss och i mina väl jobbar halv miljard öljanek och jag vet att ankor häver helt att det som byggningen vi kommer att betala öljanek för luft. Alltså här är arkitektoniskt är det öliga flott och så är det. Självan det värde öliga då så halt är man äger omhuxa hett att han byggningen vi skulle ha. Det äger man att göra. Kvar är det på Puynemarsk? Jag vet inte. Nej. Jag tror inte att säga men jag halte, alltså hvis man huxar om hvordan nekvar miljarder vi har brukt upp av vägar och tunnlar och i förrjon så halte jag att det ger inte om vi brukar några kronor och på några annat än vägar och tunnlar. Och är pura samfördom som jag sagt här i panelen att det häver tutning. Det kan gott vara man kan ha ett välverskande sätter i vanliga spjötten och byggningen över Atlanbojen. Men det här att ungföljt sammanlast av en sted. Det ger alltså näka. Det gör det. Ja. Folkaflokkeren, vad säger hit? Jag lärare så jag har fingren upp. Jag vet inte hinner just att säga. Alltså jag hade vid ett samtal vi skulle ha ett campus till släktkärt är alltså purasta. Alltså vi har en survey av att landet och kontor helt rävligt ett labitcha och ungen har öppnat och vi det var fullt av bitchgölon. Jag hade vi nöjas att ta oss om det. Vi tar så att snacka om akkurat detta tar vi tar boras väl väl. Alltså kvar ska jalta för det. Ska det vara landet, ska kommunen hjälpa till. Det kan väl vara bäge nöjas. Vi må alltså ta oss om byggningarna. Alltså jag vet att ta i och för bjå ut så är det bara fantastiskt och så kommer det till pickelutla modeller av en slott som är fullkomligt orealistiskt som onkel arkitekter och tecknar alla hantverkare då slå sig i huvudet och där så jag bara heter Berfax slash till. Det vet det från glaset. Men det har jag switchat oss om. Alltså vi nöjas att ta oss om alltså omskylta jag kan inte bara vara helt ärlig är inte politiker till vita där. Alltså Hotel Brandan, ingen arkitekter. Thomas Justinsen tecknade det själver. Det fungerar. Jag har alltid ett fantastiskt hotell. Kanske skulle vi börja att bygga och inte boligare. Alltså jag vet inte om vi nöjas att ha ett helt slott som är säkert. Kvar är tyckare på Puynemarsk. Alltså slott nämns det inte hvis det hever ölen nega luft och hvis det kostar det kan väl vara flott för det. Ölen nega pengar. Vad så? Jag är inte politikare. Jag aner inte. Inte än. Nej, och jag husker bara
jeg sier som Margaret Thatcher, jeg skiljer husarhaldsbudskap, og jeg vet hvordan man får budskap hjemme, og hvis man doer til, så må man eisen doa større enn landet, jeg vet det er nekst større, men for hundan, vi kunne ikke ta som en halva milliard, det var ikke gjørst, og det var en bitchegølla træt, og vi enda bara i alla soppene og ikke for Men vi har akkurat samtykt at man skal få bjøre en Soratunnel ut, og han kommer å koste i ødelen for 5 milliarder, og kanskje mer enn det. Det her en ullov til unge folkene i førjen. Og det er ikke sant om en Soratunnel. Men åttan fornærmer Soringar, men... Men er det ikke tydningar mye at det gjør seg her ulovene og til unge folkene? Øyla tydningar mye. Jo, jeg regner på at dreia spørningene sinter. Kunne vi gjøre det så vidt det var rett til det, men så da blir det godt alløyga, va? Yes. Midtflokkeren? Ja. Nemmere alt nei. Her. Ja, det er ganske ikke for lågt. Nei, det er fint stort. Astrid Brekk var inne til husarhalds futjarskap. Jeg er samt, jeg er helt i kjøla politikere, jeg har snottet til det. Men det som provokerar med det är att man hör faktiskt säga jo detta var pengar till där man behöver greit problem vi halta utrestelsväxt och nyrre och inte klara för intökeväxt eller högre utrestlar så halta den lägga tvattla snacka om det att man är stor på ekonomi och man klarar sig och man inte vill bruka alla miljarder jo det har man brukt nekka pengar på och är svart hål ett underskott. Men hvis man ikke har gjort det, så man til dømes spiller vi ting, vi har ikke tid til sånne greier støve til blokken. Så hvis man ikke har tid til, og kost her pengene, som man sier til Danmark etter, så er det her givet en 200 trus, kanskje millioner eiker som det har haft. Og det kan man kanskje bruke til å sårt. Og jeg er det frustrerer av eisen inn av byggingene selv, hvordan det blir byggt. Jeg har hørt fra feltet som midland av arbeid og glese, og jeg skal ikke snakke om det bygningen, men det her vet jeg at her er ingen arbeid. Att ungen aber vill ju veta att det är en katastrof. Alla för inte innanför så vinnen här sätter ut till och politikerna vill helt inte att ta aber. Det var mot det späckning men jag håller det att du kan snacka om detta och säga att vi skulle inte byta kamp så skjuter man sjön i foten. Jag vill också med sportlikon det där hur ska man fortsätta? Ja, jag ska en möjlighet till du nämnde blocken, en annan möjlighet är vi har haft några folketingslimmer som har varit också raster till att få pengar ur Danmark. Er slett ikke benge for det. Er det en lovleggje å få penger ur Danmark til dømes? Er slett ikke benge for å ta imot penger fra imskum fonden ærestandes, eller fra vinneløyve, eller fra øren. Det er en uiløv og øker samfunnet. Jeg halte det er uten problem at vi finner vinnene etter å spille penger i dette. Og at som du sier, at det skal man bytte, er det nøyot for at noe hesten her 15%. Så er det ofte av litt at for alle de som er her og leser. Ja, det er undersida da. Og det som så er viktig, det som vi vet som har vi undervisning å gjøre, og det som arbeider vi menning av folk ikke annars, trivnaren går forut for ødlån. Og hvis trivnaren kommer, så får det flere folk. Og så det er en større chans for at politiske landsleier utgjør større uiløver og bosteder til disse folkene. Det er det sørste. Ja, nei, jeg har bare hva vi mest til at ånden fer nekrant eller man plasserer ikke aper, det passer ikke. Det er ånden stjårasesser som så ofte når vi utskifter som landsversk frøyngren, for hver bygge gøle så ryker en stjåre, så det passer ikke at ånden er alle en gang. Og så har vi eisen hva minne av at vi har gjort at det er gjort der nekvar minne byggjeverskattene senaste årene som har ginnje ordentlig vel. Det er bare til at det hører man ikke om. Og så etter at man snakker om hatt og sånt i samband med uiløver, så skal det bare minne av at vi får ikke lov oppskott noen som ble lagt fram i hatt og i hest. Her fylte løvene 6,3% av alle futjarlåne. Så det er ikke løvene som kører okken av heisen. Tvers og måter er det øyelig viktig at vi blir vi at utbygge dette landet, og at ikke alt steger opp som det gjør det i 90-tallet. Det teker tog at tagge innat. Nå får jeg truste at for knøttene er etter. Nå får jeg at Spyrjatikon, campusbygningeren, han skal være liver, og i 31 er planeren. Nå er etkvøvgræsla for at etkvøva 4 at campus, eller hesten er fellagsbygningeren, han skal være til verleika. Ja, onker vil skrive at det reier papir her på her, ja. Ja.
Ja. Hva stender du at du reier på bordet til å si tid at du er motor? Nei, jeg sier ja. Ha, til sier ja. Jeg tenker ikke omskyldig, lort Ja, ja. Så hadde ja, eisne, at tid ta ver adkvart fyrir tøy. En annan spurninger, det bostia møvleikane, som eisne hever nevnt. Det så leis at det i øyla fire lestrar bostader i Førjon, det neka eisne som de unge falskene har nevnt, at det en stor trobeleik i Førjon. Kvært atla tid a gera vi bostia møvleikane. Folkeflokkeren, kvært færre tid a gera fyrir at gjeva tam unge neka at byggvo i Førjon. Yes. Hetta tosa vid eisen til Borgasvelle, til spurningen ofta det landet eller det kommunen. Kommunen må jo kvossarbeida øke, og til vi kom slags inn, så omkyldt. Vi i anstøv, men vi vil jo ordentlig gjerne veita nek grunnstakskilt det. Det var nasfer. Men ja, vi må bytja, bostader skal godt nok bytja, lesser og bor halda prusen nere, men privat må eisen sleppa kappast, til utbøy må økjast. Det nästan ungen hus och ibor till sölj det till att titlarna tomar alltså det inte ut på nästan och som vi ser bostäder en par trouble någon till halt i själv och till alltså till bostäder som skiltna det bara så som det uppbyggt till det privata företagen får inte som sömtnar och kunde inte sätta fair alltså nökta törven av ungdomsbostäder. Ja. Och bostäder må inte vara en bremseklosse. Men hur snack för ubor skulle vi hava i Førjon. Lät oss säga om 4 år, 6 år till dömes. Tog det väl sagt det som ska till för att få folk att stå oss till. Kvart det tycker jag på det. Alltså jag tror jag hur kvar. Alltså det eller tropel till att vi är några bäck på nu. Vet några? Ja, gott nog, ja. Men det viskar som att det är privata torg igång, tror jag att det är ganska alltså bostäder kan underbjöa eller men ska det inte vara så läs att lästrar och boer alltså ska det inte vara en ska det vara en ullöva som företagare skulle tjäna på eller lästrar och boer en grundläggande törver som till allmänna onkelmarknaden man säga detta ska vara ja. Alltså det kunde vara en blandning. Jag ska inte säga att bostäder ska göra det, men bostäder må helst vara en foran för att vi behöver få i bor, eller kommer, eller vad det ska vara. Alltså privata må så släppa vi och släppa på banan till allt det. Kan säga till du sambandslås någon? Ja, alltså vi bitchar nu öregare för ubor och det är släkt och hörver så nog. Och själv alltid att det är bäst utan asbest, så jag hade helt inte öregare det bästa. Jag hade ganska vid borde säga för öregare finns också äkna öra sånt. Alltså en pastor är att du flyter ner att läsa är inte öjnast att en ubor inte töger för jon. Det var just med att du orsök att du vill uppleva också något big vad vi är en ungkon och en kollega. Det skulle vi ha i förrän för nökta att ta oss. Vad säger du för där du ser att något öra sånt alltså kvätt är det här för ett steg så. Ja, alltså det var inte aktuellt hur man tycker det ska vara. Men det ska vara ett kollega, alltså som ett annat kollega. Och det är här som folk har en fällskök, hvis du inte tar med oss och bor till små familjer, här läsande och alltså lärlingar och förskapssätt allt kan bygga samman och en också stor byggning. Så snack för uppöver kan du inte mer lova när jag kan ska lova komma in men hvis nej det är inte lyfte men hvis du som onkel kan 300 uppöver alltid är höskande. Ja. Och han och så tar du lever att läsa eller det ska du ha i matte så är man då speciellt precis till att köpa sig en bostad så till första köpa ska du ha för en fudgen ofta så så budget så jag ska kunna låna 5% av efudgen upp till 200 000 kronor för jag kunna få där en bostad bara första köpa och trätoj så ska du ösna till att du vinst till låna ska du betala det av. Du skal i pensionsingjaldon kunna gjøre tutsi heltna utan altså tutsi ærne og i bostadenstegn. Vanliga du en pensjon jo i en uiløver og det er ekstremt vanligere for Jon 8,6 det er ikke gong inflasjonskidja så enn 5 ærne. Det er mest i minni ut da vi er pensjonister enn jeg gjør vi det. Men bostad vekser månaden kjøter. Men hvis vi halda fast i det vi heter Øyrasonte heter her. Altså det kommer vel sagt hans eisne at kosta handlar några pengar jag tror för runt vi tar inte tid just till att göra ett så det är några pengar kvar ska man finna pengarna till att öra sånt för ju det kostar några pengar men de också måste det är näck som för ni läser om kommer hem det kostar näck för pengar
Så vi missar ju nekvar pengar nu än vi har just vi att brukt några pengar på. Så vi skulle söka det här som en längt och gör ulöve till vi får så fatchen i åter. Ja, du kan spela med Rattler, du kan spela med Rattler att vara och det har vi det inte. Ja, här är fler händer och vi är touch bara rätten i rätt. Så de får året till de andra flaskorna. Ja, alltså här är alltid det att om man bygger läsarboilingar så må man inte huxa om vilken vinning man kan få ut i pengar grött från ett läsande som man bygger för. Så här är det och öjningar. Alltså en privat för allt som bygger läsarboilingar. Det är så inte för vinning ut i för han. Han får också vad kan jag få brosur. Han får några massa pengar brosur bygga det. Och då är det nästan bara landet det allmänna som kan bygga det. Så tar man han inte man få konkreta pengar här och nu, men det har också helt mer om okej, det ganska det framtida skatteborgare vi värvar i landet som vi inte missar. Så här tror jag det landet som har byggt det. Om det inte är landet så mot det stora kapitalgrunnar till som dömes lov eller fackfälle eller också annat som är folka åt som inte allmänt åt. Det är också östen på sin samma mat som det allmänna. Men vad har du för det av Lestra bostäder? Alltså nu nämner han som döme att öra sånt i förjon vi en kvart 200 bostaden. Vad är det som du sagt för det? Jag har inte bridge längt alla. Jag menar med att må vara här uppe vi må ha en 300 öber. Det att jag gick från onkon likta till att enten vi så vill flytta ut från mamma pappa så enten så flyttar nyer eller borde vi bygga för intresserat för. Så hvis vi kunde ha en 300 öber i förjon till ung som får välja läsa för och inte bara de som läser men också lärlingar. Det är viktigt att notera att också lärlingar släpper bygga på. Så kommer det här en neck bättre ungdom och ungdomsliv och läsarliv i förr. Det är viktigt det. Ja, Kjosture. Ja. Vad säger tid till ett öra sånt i havn till dömes? Ja, saktans. Det kan vi saktans här va. Vi tar en liten skrå. En atlan för hur man löser problemet i 6 punkter. Först och främst så ska så jag vet att vi kan av en stor analysfirma Deloitte för någon 2 veckor sedan också och det så att vi tar bruk för 2000 utbildning eller bostäder att säga till förjon innanför 5 år. Och att en stor part av det ska alltså vara lästrar utbildningar. Först och främst så skulle vi gärna ländes Atlant för Atlantet för att vita kvar vi skulle bygga i framtiden och vi är som del under ut i hasen tänka någon ta manglar till grundläggande tekniker mycket så skulle vi samstundes trygga en neckshotare och next mittligare mannagång i samband vi att löver som skulle få oss vi är bitcha och att nu i det tycker det allt för länge tid det är ett haft om benen. Och en pastor är att som vi bygger det ska alltså vara vi bostadsskilte därför att vara du för rättfästa bostäder till läsande. Absolut, men det här så vill jag veta skjuta upp att man bjöd länte ut till tar bygger herrarna som lova att bygga billiga alltså 20.000 40.000 meter kvadrat för kvadratmeter. Så kan man göra lästra bostäder så att det privata gör det och Samsung skulle få en vinning på skjortor? Ja. Här har vi självstyre ett helt nytt uppskott som faktiskt färdig ut av portalen för 2 månader. Och vi har ett uppskott om samognar bostäder till första för köpare av en bostad. Det vill säga att det är alltså ordentligt en bostad som monar. Här kan först för köparen köpa en bostad på 4 kvadratmeter. Köpa 70% och bostäder, alltså fälla i bostäder betalar inte så för det resterande 30%. Det vill säga att en bostad som i det tja bostövon, fällan bostövon, kostar 11.300 för 4 kvadratmeter för att kosta 6.900. Och har du checkat tja bostövon vet om det är som tejer vi på eller halta vara realiserbart? Det är ett uppskott och det här är en modell som vi brukt i norra och i London. Det är Oslo-modellen och du kan googla det.
tror jag har imuskundövund, det är eisen Good Life, du kan googla det. Ja, googla också modellen. Ja, Tjåvalde, för att säga tid, vi kvar för ambitioner har tid vi vurkande bostövund läsande. Ja, jag kan säga är bitchversrönger och jag har en mening och jag var ordentligt att de inte ska säga det Johanna. Arkitekter kunde inte undmätas. Alltså för att bygga ett campus utan arkitekt, det är virkelig lågt ambitionsnivå. Det är alltså groteskt nästan. Ja, och vi vurkande, ja. Du måste välkomna klappa. Kvärt alla tid vi vurkande bostövund, så jag det för du kan ett Öresund i handeldömes. Alltså vi har i alla fall råd till det. Till att här var en här Ivres som klär om Mankland att få attor av sin utlöven. Jag kan säga jag har köpt i förra banka. Jag finns det trutcha för attor. Och jag har det är pura groteskt. Så det var inte att andra som betalar för det. Så det akkurat väckna så akkurat i akkurat samhället här som inte köpt kvärt i förra banka sitt. Parsabrön. Ja, Parsabrön. Ja. Men alla tider bitcha lästrar och bor vis till nästa 4 årene vis tid kommer till. Ja. Och det ber till och vi tar råd. Och kvärt det om vi tar råd, ja. Så nej, vi tar råd. Vi tar råd till det. Ja. Till när gång på så för dåligt. Men gossen nekvar lästrar upp nu höra vi till att Eira Gärder till igång och så har vi finns sen isen. Gossen nekvar lästrar bostäder skulle vi ha om alltså ta välska i Leo till dömes. Ja. Jag har alltid det upplagt att det inte att pjösa över i havn till körande, till ordentligt lätt körande. Vi kan helt göra läsande körstol. Och så blir det fördölt och fast kvar. Så blir det späckfullt av CO2 och ötlån. Är det inte bättre att ha tatt vi allt det här som man läser? Allt man har hört om elbilar tar det också. Och ja, det blir drivet upp på svarta orske. Och så fjärrläster. Alltså att du kan spika vid Sori och gänga sätsen. Ta man bara till. Ja, man kan bygga Sori och gänga sätsen i Aalborg. Framsagt, för ambitioner har tid vi vurkande bostövande läsande? Ja, jag hade idén var ju om man skulle samla allt samman och ögon öke. Så för okkon hade jag man ska räfesta till att bygga rättliga nekvar läsarbostäder kring campusöken. Och jag halde, och vi halda, det ständer i okra välskra, att en bostäder, felage bostäder, man får en nekvgröjar ändamålsordning. Det nyttar inte att bostäder för att bygga en uibor rätt ju fukla för 12 000 kronor om månaden till slash tar uppgåva alltså till att klara marknaden att lofta väl och vilja till som löjklodden till bostäder ska vara till att lofta här som marknaden inte räcker och till med landa ungdomsbostäder och äldrebostäder till som vi talade till att man ska bygga färre förmässar 13 4 gamla nu för kvadratmeter prisen är upp men samlade kostnaden per boende för 9. Och ett döme kan vara att man gör bostäder höjmel till att bygga, låt oss säga, jag vet inte, 200 läsare bostäder kring detta grannläge och det kostar kanske 30 000 per kvadratmeter så kommer man vilja bruka en 200-250 miljoner till nästa 4 åren till att utvida en bostad till det läsande som är till att betala. Men Bjarne, kunde vi göra det här? Nu vill vi se att nu campus, det ska vara livet i 31, det är kvar dit 4 och Johanna. Och så skulle vi eisne ha läsarbostäder som eisne skulle vara lite ner, jag vet inte, 31, 32. Här var vi råd till bäge. Ja, tar vi man, hvis man tar sig om, när är det smart att läna pengar, bruka pengar här och nu istället för i framtiden? Det kan diskonteras och för ett avkast i framtiden. Jag brukar det nu hellre än jag brukar det sjutton. Vi kunde välja att samla pengar upp till att bruka på läsare om 20 år, men om 20 år är ganska för sent. Vi kunde ösna, vi har faktiskt rätt gott hjälp för. Vi kunde gott bruka pengar på att bygga läsarbostäder nu. Om det är bostäder som ska stanna för det landskassen till för så vidt lugas vart som så det är inte som kassar. Men vi får få rätta till utlöna nekfyr om vi gör det nu. Och tog halt att det väl vill kan försväras. Men skeptiker säger vi tar så 230 miljoner i 4 år för att göra 200 läsarbostäder. Det halt är en jävla oilo. Men skeptiker säger att ja men alltså vi tar vad hatla futurlån som nu är. Alltså hur skulle vi föra ett bitcha bäja campus och fullt läsare och bo i isne. Halt för är en byggnadlig trobladj som ständigt är av att raxar utrustningar sövliga är farna för bo i buskabarväxten där i alla buskabarväxten och vi denna brotta folksammansättning till fler som blir äldre står utanför arbetsmarknaden och färre innanför. Det är grunden till hattle. Det är inte att vi brukar få pengar på projekter.
Och lövkarmeren som Rott säger är bara 6%. Och vi har faktiskt för Fudjalån 25 lackarna från 1,2 miljarder ner och 600 miljoner. Fyra läser var arbets med till affär bitches och uppbundna som men skulle vi så spärra på raksteren steg 4 alltså det har vi gjort nu med vi då sitter. Vi har spart på raksteren sövligen. Men kommer detta kräva att vi skulle göra allvarliga spärringar i raksteren och så? Det skulle vi då anse. Vi är låtan Lesteröbor, vi är låtan Sorötunnel, vi skulle få halvt för på plats. Men ännu mer vi campus och Lesteröbor. Nej, absolut inte. Absolut inte. Så jag visst du brukar pengarna på att Lesteröbor nu. Och låt oss säga att kommer en stark läsande big quiz när 200 ubån så då 200 folk som läser här som betalar som skatt här och som ger oss ett utkast samhälle i framtiden för bort sända det vad vadnagar tar vi en neck bäst i ulla än att vara. Ja. Och det betalar ju. Ja. Vad säger du Ranne? Vi flockren? Ja, så det är så räfast att det ubånar. Ubånar borde det räfasta rävla högt som vi säger Janne att först när folk kommer till det nog över större ahud i politiska systemen och för ger ullövna och ta passar Rutter och Björn säger att det har vi har fastan lövkar men problem är ju att man är större på utrustning mot intök. Så tar man rätt upp på isen men det mest inte att du isen kan göra några ullöver ta och vi äger några pengar och inte bench för ett utländska pengar håll det helt och kan du se utländska pengar kvart är det för pengar då? Ja, jag har inte man ska bänge för resa pengar utomlands och pröva huxa över. Kanske kan man stola så kommunen stola över någon land och stola någon kanske vi kan göra någon form för ägare felaktigt att det är självsagt stoner kvar några pröva forskjelliga metoder men annars det som för utomlands huxa du kanske kan ge någon ett öra. Nej, jag har ju också några uthörslar men här är möjligheter att söka pengar sjön till stol och extra men det som vi har ett problem vi alltid är och något tid som är det vinner se från kommentera det att nu har vi snackat om som en rymda stora 4-8 lands som har tankar om att få bygga i förjon rymda stora blockar som hade kunnat ge och nekva bostäder men ta det så högt och pröva att hitta vad ska det göra för att sätta det firma i stånd och så är det vi futchingarlaste och så är tojaramman så var det allt och möte mycket för knorsligt system och för det pengar där för att kosta i mån till att ha pengar bundna och i lånen och annat med du bitch så att det gånger för sent fyrs för en ångsväckna i systemen bostäder sambart och väl ska sätta sjönägna bitch så som vi vet att hörva fist och det är häsar ubånar här att säga att i mån till att uppskott Jan så har vi ett en tanke om lejestolen att han ska jaunsättas vid räntestolen så att Oslo-modellen kanskje ikke nejo, og her så er det en trobladje at folk ikke føtter i bor. Her halter vi til at hvis vi har en allmänna banker som fungerer mer som huslandsgrunnen gjør det, så kan hjelpe folk at taka det første lånet vi første verret. Så det er noen ting her, men det ber til, og jeg halte ikke, det er ikke så rønner spillende arkitekt ut det, det er ikke så dårlig så vel å finne plass, det er ikke så dårlig så vel å finne plass i en trångon hus eller noe som er arkitekter, men han kan eisne bygge flott eller tekne flott, uten at det skal koste eikanik. Ja, jeg atler vite om dere hever spurningar eller vimersingar her i salen og bare dere hånd oppe her var eisne, ja. Hallo. Ja, jeg er Erling Eidskård og gir vel en for kjål, det skal man si alt, ja. Det skal man si, ja. Jeg har alltid at det er veldig viktig at dere leder være ved å romantisere det her vi har flyttet av landen og lese. Det her vi at man fyrer landen og fyrer vikka horisonten og alt det der. Så at i verleggen er det en stor katastrofe for det første samfunnet. Og det som dere åtte har gjort, det er at dere burde melde undantagsstøv simpelthen. Altså 40% av hver en år kan ikke føre sted. Det manglar simpelthen. Det er som sol og sommar av gære forvitt her. Man merker det at det er sommar i færre, så fer alle ungdommer under sted. Og så kommer den store katastrofen til at bare helten av den kommer atter. Et land, et moderne land, kan ikke leve ute, ja. Og burde melda undantagsstøve for å løse det problemet. Og det problemet løser vi at vi er campus verskatland middelandet, og man setter noen penger av til at universitetet blir godt og attraktivt. Og jeg halte at dere skulle, nu tenker man, hvis man til dem sikkert eier, nå hadde jeg snakket om bostedsvishet, jeg halte at dere skulle være nok mer ambitiøs, og skulle posta noen penger i til verskatlandene, og skulle rive til nye som eier, og bygde 4 blokker ved 200 lesere ubående hver jon, så hadde dere 800, og det kanskje kostet 800 millioner. Så at
att det som är problemet är att man kan inte flytta hemifrån i förrjön till att läsa utan att flytta av landet. Och det är det som är problemet. Och tog välja folk hellre för av landet för att släppa pröva till att få fötter under eibor, alltså så gott några lejare. Kanske du ska ut från mamma och pappa så måste för av landet. Det är det som är problemet. Och misses folkene, det är för av landet, det är för hellre av landet för att släppa flytta hemifrån än att vara i förrjön. Det är attraktivt för dig, du är stadigvæk ved ut til noen næromkvarve, du kan fære hjem til mamma og pappa først til døvra, du kan fære hjem og vaske klær og alt det her, men du er vel skjermen ved øren ungen, og jeg har noen kollegemiljø her du har det sosiala, og jeg hadde ikke det en god idé å spreie det ut i alt landet, at du bor i Estrøtene eller i Vahonon, og så kører du til havnar, du tar misser du hentan firmån som her du har låt oss säga en bar och kollegorna att du har allt här miljö som några van vid att du har att läsa samman med örn unga folk att de inte är samman och läser om kurvan. Nu kort ja. Är det något som vi märker vi borde melda undantagsstöv i förrjön? Ja. Johanna. Jeg hadde ikke vi skulle melda undantagsstöv, men jeg kan ta under vi parste av sånn her at hvis vi prøver hittet til oss selv, om vi sitter inne her i det, hvordan nekv av åkken ganger ikke spyrja ungdommen, og jeg vet sikkert nekv inne her bøtt som her akademistudent. Når først du? Det vil si at vi ombår selv den hukkboren som vi faktisk kanskje vil slippe av i. Til at lese førjen, det ikke, det er fantastisk. Vi slipper lese okker ekkerne male, og nå kan jeg også selv si jeg har tidligere tverre oppbygginger her av Setsen, og den kvaliteten du først og i tattere og nærere veløying. Her noen kvalitetsting som vi saktans kunne reklamere vi, men høyspåskap kommer det hvordan kunne vi være hukkboren som brøytest? Ja, hver annen markerer jeg, Bjarne? Jeg prøver sammen til Erling. Jeg var av Glaser i morgen, sammen med noen ører om politikeren, og grøtt fra om Gustav Vera ble valgt inn, Lofaslia Tulja. Og læreren spurte jo til salen, jeg så til en, jeg tror ikke, 3-årsflokker her, hvor atlas ni? Jeg kattler alle hensene for opp. Og da jeg så ble spurt hvor atlas heimater, så var det noen tanter i midten i følelsene. Og det var alltså deprimerande för att se att det barst ut att sucha att vi så då här och alla så unga så inte några framtid utlit i förrjon. Det är en sammanräddning att det sucha inte möjliga här samman bor vi Köpenhamn och det är faktiskt ordentligt deprimerande i ösnen att Danmark ska vara till landet vi kappast om till det är det mest konstiga skiparna överhöver. Det är hopplöst att kappas vi. Så det är helt väldigt reellt tjejligt och jag vet inte om man ska ta som undantagsstöv och det hade ju också vi må börja vånkösen om att här en framtid. Ta och det kommer näck folk till fråskaparsätt ta i 2012 13 14 15. Ta i Finsen kom, ta i Marsk börja jag bitcha. Ta faktiskt så möjliga att bygga i förrjon och läsa i förrjon. Så jag tar det hänt all ut och vid all öja en par skyltning att tog. Ja. Och så till sist så hade jag ösne att ta ber väl till och kan väl rättfärdigas att bruka pengar på hektar nu helgenshytten. Ja, Kjostor Thomas Kjær Eisne Jekman. Ja, her var en maver som i 1905 gav en bok ut her han skriver at han som ikke lærer av søvende er dømt til endertagene. Berlinmuren virker ikke, og Jadtjatter virker helt ikke, og det er fått samståndes. Så at man sier nok da føringene for ur land noen fullstendig utopi. Hadde direkt å ta på litt. Og annars det ikke nekver tannåringar og 20-åra gammel, første 20 og sånne her, som har neka anelse over hver det i løyven at det ble tredje. Men nu snackar du om att nokta, alltså det är inte som tar sig om att nokta här, men kan man inte ändra folk till att komma ända vid? Undantagsstöv för att behalta folken i här, att det inte skulle släppa utlandet att läsa, att det hade fullständigt görst. Jag hade att det var mer myndamal, hade jag. Hade fullständigt görst. Alltså hade en påstand där att man flyter av landet och man inte har ett kollega flyta ut i förrjon. Jag har lyst 2 år från Sätren och vi var 3 generationer neckfolk som bor under samma täcke. Det var inte tog att det attan för utomlands. Jag har lyst neckvasen runt i världen och jag brukar ta samband nu alla ta vitan och 8 mål som vi tog som jag har lärt i Sydamerika, Frankrike och Spanien och i munnen arbete innanför färöska färravinna.
Så Tjovalde, og så Janne Flokkeren. Sigrid? Bjarne Karasson inne, at det jo til at det ikke nok av Leicester vi bor nå. Vi må jo også ha noe å komme hjem til. Og Høgstående Jersey Takanningen som viser at det bygger 8,200 folk utan landa som har akkurat her utbyggingen som vi tar tørva i førjen innan 4 helse og nomsfrøy. Så det noe grunnleggende strukturellt som vi må brøyte i akkurat samfunnet. Ja, Janne Flokkeren? Rika da? Ja. Og som lukar vi mest i snir øst til at det som ganske ikke nevnt det på, det er at det er kostnæren av som vi legger i kvarspat fra det du er født, til det livet i folkeskolen, og kanskje særlig mina om det er som lin mina som fær ny. Det koster jo, det er en grå metting, jeg kjører rocken på det, men jeg fikk et tale på det koster cirka 3 millioner per bad. Det er vi legger i kvarspat fra hver Norge. Og vil det så si at for kvarspat som vi misser er faktisk 3 millioner som faktisk blir vekk. Og ikke bare det, men også alle skattepengene som 17 år vekk, og innovasjon, og vitan, bøtt, og alt annet. Så kostnaden er å lette være å bygge campus, og kostnaden er å lette være å bygge leserbolig. Han er så nekka for den større, om vi ikke gjør det. Ja, sambandslokkeren? Ja, hvis vi sier at det en av de første feriene, når det øyne vi, eller parsvis øyne vi er eldre. Men det är ju om för att man alltså man har räffästa till dem så där som släcker i förjon. Alltså här man vara plats till att du kan ha ett omkvarv i förjon där kan tro som det är sant. Det är ju alla öjner i ösne. Och jag vet inte ordentligt att nu läser jag själv det riktigt Danmark och här är det enas för en grund. Jag vet inte att undantag ska det just vid här. Vi ska inte läsa Danmark, det skiljer sig ordentligt. Vi har inte vi skulle ha kvalitet fram om kvantitet. Och vi har inte folk nok eller kapital nok till att kunna skicka som gaske alla uppbyggar. Det blir inte till. Så folk må färdiga läsa att vi är så små som vi är. Och det är inte ett problem i situationen. Det är ett problem i bara det kommer hem att. Ja, Ranne, vill du to eisen si akkurat nu har vi vært alla rundna til flokken og skulle du to eisen lukka skøyt dere til boja der her, så Jo, alltså nu är sitter en passionerad med över här på när och bränner för det och det är fint. Jag hörde bara spurningen allvar. Det här men det är dejligt att höra att alla politiker säger att de vill göra och veta. Det vill bara yngst till att borgaren så eisne teker och helt fast i politikern så att det blir just. Det är så utligt så viljen är där så finner man en väg. Och så må vi bruka alla tar kloka höttne alla fyrsidningar som har alla finna det kunde hjälpa att lösa det problemet. Det är som man politiker måste klara stinka ut en kaos. Är skall här till. Tid av ser förna av vissa mer vägen och hjälpa mig att komma här till. Det här vid vilja. Och då undrar vi sig ölen vi önskon och här play jag inte säga som tar kände för sig och ankar showmas med sort av a little så säger det if you build it they will come. Och det är inte längre än det. Och hvis vi gör och ilövna flöjt och gosse vi gör. Alltså kvar är för ärna och kvar ser hetta kvar hatta och folk också att det nej jag vet det gott. Ta jag var första eller 13 att också inte till att det för att vara 2 år gammal bosit jag har ju gifter för att läsa att lära. Men vi måste ge åkare unga möjligheter att välja förjar till. Att välja förjar och så också seriöst att det är så viktigt att det kunna börja alla såna uppbyggnader som bruk för i förjar. Ja, för en spurning här till vi Mersing. Hallo? Ja. Hör det? Jag sitter kött, ja. Ja, det är Ellen Hense. Jag ställer upp för Jaunarflotjen. Jag har i nekv år finnes vi å røyne robbe opp om at vi må gjøre noe av bostervidskiftene og til kjølvande bare for lesende og til som er liv å lese. Hvis de har lyset, så er det ok, ikke å lese. Første fer ta for og e-alfond, også e-alfond til Jaunarflotjen, 8 år limer, og hette å ta om at ferdig gang til å bygge allmenne gangen av leibosteder. Det kom så 18 år, ja, det var 12. Og så har vi nå i 90 år lukka som røyta gjør svart vi, sjålbande utan løn eller næka, at vi må gjøre næka vi boser med ølegane. Og jeg halte til at det er å sette pryser på at kringvarsbemiddelene Anna vart på jag så att det är alls inte näka vi att hosa näka negativt nyr alltså tog att här ständigt strategiska öjlor fram till förja. Det snurrar ju om strategi, det snurrar ju om att hoxa fram om nösarna. Vi skulle ha gjort näka vi boster möjligheter eller omöjligheter för
mer än 100 år sedan, flere ölton sedan, ja. Det tog vi sitter här som vi är nu. Och jag hade det för lite fokus på Ulo-parsten. Självande folk har sagt att man får skatteintöker så byggver, men så sannolikt eisene folk, så unge, de blir äldre, och unge ska passa okon. Alltså eisen de unge, ja, de blir äldre, ja. Och eisene, till eisen Ulo i akkurat mentan, till vi tar med ett annat färravinne. Och allt gott om att möjligt folk kommer alla möjliga som från arbete i förrjun. Men det är inte kärt att det inte höra onkla säga vad ska du ha eller ta sig förrest med det förra kafé, ja. Så att det är jag sätter pris på att alla har mening om bostadsbyskifte och ge oss ett utkast. Men det är på tojerna. Ja. Peace. Så var här var det här flera händer uppe här. Ja. Ja. Här vad ska jag kunde gå tog samma först onkel som inte politiker, onkel som inte ställer upp. På ja. Här. Tack. Ja, att hörs ja. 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 Har det? Ja, okej. Annika är större granskare och granskar vi nämnt näka. Jag hade faktiskt att det är syndro hostöjt. Det säger faktiskt att röttet inte vi kvarst och så backade det ut efter. Alltså, allt snacka om hur störande erbjörnsen är, men så tar man så ordentligt gör så ullövner. Ullöver, i munar ver, är det här som ger avkast. Det är ullöver att bygga hus, byggningar, det är alltid ödler öliga samt om. Och hvis vi skulle ha menna färger vid en utgärd mot allt som vet alla grannar långt jockon så skulle göra det samma som alla är utgärd. Vi skulle menna universitetsmiljö, vi skulle menna nyskapande miljö och vi skulle göra det gott för folk att bygga. Så är då släcka sucha kvar i Roblash är det så ulönar alltså 800 över 1000 whatever. Så känns som görligt. Hvis det inte efter Tom Hacktöl någon som är gjort för granskning men inte nyskapande färgen så är vi längt efteråt. 1,2% av BTO i modell 3 som är målet av de flesta grannlanden och europeisk landen. Så att det här är väldigt spännande att säga Maira lyfter alltid det tog jag hette det som kommer att vända gång till färgen. Inte minst att göra goda karmar för vinnarna som ska vara motoren och att göra det bättre för vakna livet. Vi får runt det avnämligen men har lust att låta ta sig på det. Jag några lyfter att Ja, det är Oliver. Jag sitter inte upp. Men det är större form av att sätta någon och jag har varit här senaste katotjarna. Och jag vill bara ta under vi Annike och föra vidare och jag har en spårning till panelen. Alltså det som jag upplevde det senaste katotjarna är till näck välvilt särskilt att det kommer till flotta byggningar och ullöver och klippa snorrar. Men vi har en återvändande trobelägga först är vi enaste år och det är att det har varit pressa av rakstren. Och vi skulle stanta skola in i fortfarande nu förklara upp och ner och alla organisationer som kan vara stressa först år. Jag kunde huxa mig att hörs några lösningar på det och jag kan ge det några clue. Med annat är att man har längt till avtaler. Eller att man kan flytta jottaner över år. Eller att man har några vaxtra ambitioner. Så det senaste åren har det varit så att det bara blir press nyret. Så allt gott om campus, det har vi arbetat för det, men rakstren skulle vi inte glömma. Ja, en øyla konkrete spurninger. Hver bliver rakstrarpengene av, og skulle de bytte gongt og lagt ikke hver evig eneste år. Her roken her henter opp. Folkeflokkeren, kan jeg si at hit? Ja, vi så sørste år knappt vårt skåren for 5 millioner. Passar det ikke? Ja. Og ikke kan arbeide på tamaten. Man fyrreiker akkurat, og så må man brøyte alt. Sjølvan skulle det være lengt til å gjøre sikta. Det skulle være, jeg halte det skulle være kvosser 5 år fram. Så de får arbeid. For at titta trykker til at de ikke alle togene kommer og gjenker og mangler penger. Ja, altså, ja, självande, alltså det är så jävla kicks stande här pura vanliga personer undervisningsskolan Archamra och jag har sagt jävla ställa upp. Jag vill alltid helt jag sätter skuld finche jottan fram mot höjna så det får arbete ordentligt och planlagt och inte totalt stressa. Och vi tar samma tropläge folkskolan och på öchon på tamatan att det bara kör i 8 år och så vet nog lånta kan det ta så om, vet jag. Så ja, jag håller det här personliga, ja, jag håller flocken helt det isne.
Sjåvan, du sitter hosstøyt, jeg vil gjerne lova. Astrid Breckman, stand i prøvanlige lærere. Ja, jeg vil gjerne lova da. Magnus, Tjåvalde, hva sier tid? Jeg kan bare ta under vid Olavur. Jeg er til sjående øyelig og lagt mer av lov at mulig det er nytt velhavne. Men jeg har jo faktisk bare lyst og sett noen, jeg har undervist her i flere omfører. Og jeg halde det som hever så utrolig stor tøytning. Det er ikke det samme som jeg begynner vid til at man hever en lengt høyere atlan ved vujende fortjeng, men eisende til at man uttøy samme arbeid og trykker seg at en avvise parster at han penger blir brukt til gransking. Jeg halde det som man er mest i nekvar til at det er mer politisk opportunt av stående enn noe ubegreng til folk glad for det. Men hentan granskingen, og jeg halde som helt at det er rævlig tøytninga mye, jeg vil snakke seg granskingen opp. Altså, Førjar er et ofædelig avhåvert land. Vi har hausens kalta hjärsta, vi har Førjarskører vid 240 kromosomer, og jeg kunne hilde fram i flere timer, at sagt avhåvert ting, og det halde vi skulle snakke opp, men aller mest... Men det rymelig, Magnus, at de skulle bygge der gongt og i løgtinget for det eneste år for å få et øyre? Det er ikke rymelig. Men jeg halde samståndet, hvis man trykker rakstren i noksne år, og man hever kanskje en karm som røkker i langere, så er det rævlig viktig at man eisne hever trykker seg at de følgene som er granskere var sett i starv, at de faktisk gransker i en avvis lutfattelig av tog. Og så halde jeg sjålan i eisne samståndet at vi må jotta, så jeg mener at senast granskere gav penger ut av sånne jottan, da var det omsøkner til 3 eller 4 falta, Annika kan ratta meg, men det var omsøkner til 5 falta. Så i det hoskåden er her, følgene er her, og det halde jeg er viktig. Det skal man lofta. Ja, Rutt, nu tok Fudjamala Raharen året. Det rymelig som Olavur etterlyser at man, alle tøyene er presset over av raksteren, og du sitter størst, det sørste tror jeg ærene som Fudjamala Rahfrua. Ja, nu har jeg yngst at klokkan var 4 og ikke vi hadde 6, så kunne jeg ta så langt om det her. Altså, det var ikke løgna at vi har brukt pleneklipperen, kurser 2 år av det, som et landa i Ginche og Divisetre. Og da man brukar pleneklipparen, så er det at man ikke har politisk styrve til å teka noen politiske avgjører, og det er det som skal til. Jeg får ikke at lova at sette for alle de penger man byr om, men det skulle litt avgjører at han får de penger vi bruker. Jeg kunne til dømes hoksa mer spørst, hvor har vi nå trutjar imiskar ubekvingar og nomsfrøye, det nøyot? Og det er eisne en avgjør som skal tekas. Men Rutt, kan ikke alt gjøre det samme? Nu har de sagt her, jo, vi skulle gjøre uiløver i campus, vi skulle gjøre uiløver i bosteder, men kan ikke alt gjøre det samme så, hvis Setri er presset på raksteren og unga penger ferdig det? Jeg halte ikke at Setri skal pressas og på raksteren. Jeg halte at Setri skal heva penger til det som vi talte at Setri skal gjøre. Og problemet er at så lenge som vi ikke bestemmer oss til hva vi vil bruke penger til og hva ikke, så vil det pleneklipperen, så vi har ikke penger til å gjøre alt det som vi gjør i løtene. Ja. Og her er det, og jeg har nå over Jaunaflokken flere for sagt vi Jaunaflokken 8, men jeg har jo å si at vi framsøkn av 8 vil jeg vite gjerne gjøre til nei og nøykjøpene som skulle til, og teka til avgjørende som skulle til, såleis at vi får ræfestratt, og sjølvante skal oppbygging og gransking og setre ræfestas framalige. Ja, jeg tror stod vi med skinkede spørninger her, til at nå nærskast enda noen her. Jeg heter Maren, og er velhavne for Tjåvalde. Jeg har en spørning om til fjærløster. Jeg først viser til en spørning som Susan Berstrand setter Jonah Nelse, og i 24 her hun spyr, har fråskaper setter førje og tørslige atlaner om å bjøve fjærløster og fjærhåndvisning, så leser han du 8. førje om å få større smittlighet og flere etteruppengar målegger. Svære vær, sånn det er ikke langt enn hetta, men det var eisen skriva, for jeg røkka malen og fjærløster og fjærhåndvisning, vil nei etter gjøre fortsatt ulover i KT og samskiftsutgjør. Omframt eisen jeg lærer undervisere nødger og hoskande fraler hetter. Ja, min spørning gleder også, hva hoksa tykker om hetta, fjærlester, og alt det gjør noe vitt her. Jeg vil lukke nevne at i helseskolen her bjør man 40-30% fjærlester. Ja,
släpper inte svär på det, men sambandsflockring för att huxa tid om fjärrläster. Nej, markerar Janne till att jag vill svära Annika och Olav här och säga att jag den pura rätt. Och vi kunde för mars hand vi tycker på och vi skulle nästan ha utbyggningar här sessionen som då muvvisar utbyggningar till ochar öke. Vi skulle ha kvalitet framom kvantitet. Vi ska ha alla utbyggningar men vi skulle koncentrera oss om det som vidkommande för oss. Ja, och fjärrläster. Möjligheten för fjärrläster. Har till några mening om det här i sambandsforskning? Ja, tack. Flexibla utbyggningar är alltid gott. Fjärrläster är under det. Så hade det så som man svärar säkert ja på alla tøyna. Jonne, du sitter vi utbyggningar öke nu. Hallå. Ikke vel. Ja, her. Nu är bättre. Ja, det är rätt att och ta gången han vägen, men det är ju inte sätter mig också svära skott för hur länge det kommer nu mot till det männa till. Och det är också rätt som vi sagt att det kommer ett uppskott nu om flaggshipan och högskolan att det vill säga partvis undervisning kommer norrum och kvar mån att sätter ska under det har såna potential eller näkar avmarschningar till att du inte svära på, men vi skulle ha säkert det vi såg under corona till döms att det är väl det är bara att det ska passa in i systemet jag säger som också och då skulle vi hoppas det att du tog till nu för jag gör en stort runt till att klockan ränner och flera standar vi har någon uppe jag vet ordentligt gott och isen onkel i salen här men jag har en bunden uppgave vi skulle ända klockan 6 och tog för jag gör en helt shota runt vet du gå för här och det är jag vill gärna ha vita från tickon och det ska vara 20 sekunder upphärst hur skulle vi välja te så Ranne hur skulle vi välja te och det ska vara så att det relaterar till det här öde det tror jag att vi för att göra det kan karmi på 5 år att rakster och vi för att göra den här förläggare eller möjliggare att männa har förläggare som skulle till fjärrläster vi för att räfästa campusöde ser högt och bostäderna och vi är inte bänkning för att se så stor procent ska föra till granskning action till ska till lista vi bitcha och vi är inte bänkning för att få vinnlöp på banan vi har hållit att vill skala upp på banan och skala till så att utkast särskilt granskningarna och tack för det och rot. Ja, det tror jag vi det framsökning för att göra att nej vi nu skipaner och vi det var vuxta vi det var derve eisen till att ta avgöra som mycket är väl luttar för nämligen och kunna räfasta att unga atterlige som eisen är avgörande i förhåll till halt för framåt. Björn, hur ska vi välja till? Ja, jag hade att allt hänger samman, alltså särligheter här vi hackar ledsna och till att få folk att flytta hem. Det spelar in och hur så vi växer som kakna, det spelar in och hur så vi löser halvförsabjörnsna, det spelar in och i trunajen, det spelar in och i ötlån. Så det är, för jag brukar ett akademiskt ord, en katalysator för att vi människor som samfälld, att vi har uppbyggt och franskapaceter, och så två ting, där vi granskning. Hvis vi tar nej och människa hjälp så vet jag att 2 miljoner för 2 år sedan, nu är det 16 miljoner. Tur man lägger att trä, späkliga men lojande, ta 8 månader just vi du får något dumt under sekund nu. Väl med. Ja. Magnus, hur ska vi välja till? Det ska välja med jag har onka politiska runter. Men jag har till visst välja med så väljer det en person som känner till at granskning og fråskaparsedre i verlegan alltid hever væri og vær et tjåskaparlitt prosjekt. Det handlar om at ta våre visioner folk for trusjarnsøyan som virkelig dutt i suttja tøtningen av at vi kunne lære okkar egna mål og granske okkar egna mål og alt mulig annet kunne bli. Ja, men hvis ikke så mer enn det. Sigrid, hva skulle vi velge til? Alltså det som vi ser att jag skola var sig kvar vid det då. Och utan skola så är vi då inte. Och det första som man för efter en krutch till det som utbygger folk att ta bokmänniskor. Det är pura grundläggande fortsätt för vi det en show. Och Annika har just sagt evenligt över Cassandra Välskrona. Det är bara en pastor och att DNA Annika. Vi har männing och nu ska man granskning. Randi, hur ska vi välja till? Ja, jag får arbeta för att framhållande framhållsövan om fråskapacitet kan fortsätta till att som man säger att det är en ser att tryckningar mycket i och tjåskapar menning där börjar vi malnon och så för tror jag igen att jag kommer att komma hem så gör den fråskapacitet kan vara
Det ska inte vara för längt. Nej, men vi fråskapar sätter någon åtta kunde vi skapa störv till de unga folken vi går utbyggning att komma åter till ettla vara verande här. Vi skulle eisne sätta allvarligt in av bostadsökningen. Jag kan hur skulle vi välja det? De som doar bäst och vita bäst hva som tarvar av hver en einstökon stående og øker rundt omkring til de folk som dagliga ferast ut i omkvarnen som arbeider vidt og og politiska skipan hever ekstremt vanligt til lorsta etter nettopp time og folk noen til avgjørende av teknar embetsfolkene i Erva og her vil jeg nekvelder brødda det så at det vil lorsta etter time som ferast ut til dagliga. Ja. Peter, hur skulle vi välja det? Ja, nu då så är så att något som man tror med att snacka om det att livet faktiskt oj till det, till dagligt. Så vill jag det ha någon röd som känner till stövna och följer stövna kvanta så väl med. Jonna? Ja, tack. Jeg vil si, i min 3 måneder som landstorsmauer, så har vi sett menneske og almyndelige vi går en samstarve til å være sin det lokaland. Vi har haft en utbygging av skipan som ikke finner ordentlig sammen. Middellandet utbygging av Sore, som nå knyttet rett. Seter har åpnet opp for at helserøkterfrøyninger kunne lese til sjukrøkterfrøy. Omsorgene ikke skrudger etter, og til seter vi jo på øsene til at vi har gjort en diplom i namnsfrøy til å hjelpe folk med det arbeidet kunne få. Tog skulle velja med til arbeid skal holde av fram og gå en samstarve vi setter. Ja, og så det sambandsflokkeren Elenborg. Hur skulle vi velja til? Ja, men jag tror hackre utbildningar härifrån och om vi tar mot Odalda Gärsta, Elenborg Osvaldsdötter tycker är det lökting. Birger? Ja, läsande själver så jag ser om dessa omkvarver på vi bygga ett Öresund men också vi bygga ett campus och därför så granskning och också hjälpa att ha en fiskefiskebar som där kommer hemma att analysera. Så också vill jag kunna folketingsväl annars. Det här är det också därför så granskning med andra vi har 40 miljoner till havgranskning och 15 miljoner till siktar och 8 områden så bättre till folketingsväl skulle välja samma slags. Johanna, samma spurning till dig. Hur ska vi välja det? Stort tog I har stor handlekraft och är för att lägga alla orsku I få hjärtan till gratching att hacka månad. Och så är det Astrid? Ja, Astrid Breckman, jag bränner helt otroligt nek för skolöknen. Jag har kämpat för det sen jag blev där för 16 år sedan och jag bränner för det utbyggaröknen i förrjön, granskningseisene och att de unga skulle trivas och välja förrjär. Ja. Så halde jeg vi djeveisen her politikeren noen et klapp nå at jeg steg oppe i 2 timer. Stora takk for at hit vil lotteka og jeg så funnet noen og godt vel alt sommer. Og så får jeg at takk til dere som møtte opp her og har funnet noen og eisen takk til dere som fylte vi i strømmingene. Jeg som funnet en elever og takk for i det.